Välkommen till den lättsamma podden Let Me Know om den amerikanska rockgruppen Kiss med Marco och Bert. Nu kör vi! Det är skönt att du är tyst, Bernt. Ja, nu är jag jättetyst. Ja, det är bra att du är jättetyst. Jag För nu säger ska vi börja. alls. Ja, det är bra nu. Nu ska vi göra en presentation här vad vi ska börja med. Vår nya då får vi börja serie. Nu. Ja. Samlarserie. Gud vad spännande. Ja. Vi har ju hört Lonely is the Hunter. För det är så vi ser på samlare, att de är ensamma i sin jakt på guldet och allt det här. Och fullgöra sin samling med prylar. De har väl att de är galna, de är knasiga, de är bara samlar, bryr sig inte, är som vargar, bara bestämmer över allt och bort med alltihop. Men det är därför vi börjar med den här scenen och kolla om det är så. Och har du hittat en varg alltså? Ja, han ser ut som en varg som vi har hittat, och han sitter och skrattar här nu åt oss att vi är så dumma i vår presentation, i vår samlarserie, men vi har varit lite laddade. Ja, vi har varit så laddade på den här samlarserien ett bra tag här nu, för att jag gjorde ju vignetten för ett tag sedan och vi har suttit och laddat och jag har inte fått ihop tiden, men nu har vi fått ihop tiden och då är det Clifford Brohuvud från Katrineholm. Välkommen Clifford. Tack så mycket. Du är nervös, har du varit här nu ett tag nu, har jag fått för mig. Ja, lite. Jag är ju inte van att podda så här så att, nej, men det är kul. Nej, du är inte van att podda, men du är van att synas. Ja, men du har väl varit i tv förut? Det har jag hört. Och vi säger, jag var när vi skulle hämta Hans Hartvig nere i Göteborg. Ja, för du brukar ju synas i många. De flesta brukar känna till Clifford i Kiss-sammanhang i alla fall, som jag. Den bekantskapskretsen jag är i, de vet alltid allihopa vem Clifford är. Och jag tror att det finns folk som vet vem Clifford och har talat om Clifford, men de känner inte till honom. Men kort, en trevlig och glad, positiv gubbe som jag träffade på ett event med Johan Wallin hade gjort för Kiss-nörds på Hornsgatan. Vad hette stället där? Vad sa du? 62 var det så. Där är någonting K62 eller något. Ja, ju någonting sånt där. Det var väl deras nördträff och där stötte jag på dig och Morgan. Och det vart någon connection där och den där connectionen gick ju vidare sen till och med att det vart en kissing time, det vart resor till USA, resor till Tokyo där vissa går banana, så det kommer vi nog komma in i den här. Hur kan man gå för långt ibland? Men det är en diskussionsfråga, så att en samlare går ju aldrig för långt, har jag förstått. Han är nöjd och sånt här. Så att du har ju gjort mycket grejer och sånt där. Är det någonting mer vi ska komplettera in i din presentation där? Nej, det är väl det stora hela. Stort intresse för musik från Kiss. Ja, och det är inte bara Kiss. Nej, det är inte. Men Kiss är det som har varit med länge, kan man säga. Men du var ju med i Kissing Time och ordnade. Kommer du ihåg den perioden 2015-2016 när vi höll på med det där? Ja. Det var jättetrevlig tid. Jag vet att jag förde diskussion med Morgan först om att man skulle ha mer konvent. Vi behövde ha mer för allmänheten, så att säga. Jag började ju gå, första konventet jag gick på, det var Morgan som drog med mig på det. Jag tror det var ovanpå Hard och Statsia första gången. Jag kommer inte ihåg året. Jaha, du var inte på de här första 96 överhuvudtaget då? Men var de första? Var inte 96-konventen med Johan Kihlberg var först. Den som ordnades i Kolingsborg. Ja, men de var jag på också.
Då var du också på. Ja, men då är det de du var först på i sådana fall där då. Okej, ja, men Och de sånt där. För det är ju 2 klassiska event. Det första och sen det andra med Vinnie Vincent sen. Så det var mycket event där. Och Vinnie Vincent skulle ju bli ett dubbelevent, men det var bara ett singelevent sen utav alltihopa där. Så att det var en härlig tid. Och vad jag har förstått, det kanske du också har fått påtryckningar lite då och då, meddelande som är taggade med dig. Var är Kissing Time? det brukar jag få ibland. Så här, var är Kissing? Tänk, vad fan är det de pratar? Just det, eventet. De saknar eventet, stackarna. Det var 2 bra event som vi gjorde i alla fall, tycker jag. Ja, för att gå vidare till det så var det ju, vi tog ju mycket idéer. Och sen när vi diskuterade med dig, men när vi tog med dig, för du var med på Action också, som hade bra koll på allt. Och sen var det ju, vi hade ju där tänkt att vad vill man ha? Vad vill jag gå och se om jag skulle gå för Kissing? Vad skulle jag vilja ha? Försäljning förstås. Det skulle vara uppträdande. Det skulle kanske vara någon intressant gäst eller någon person som pratar om något intressant, givetvis. Och där, vi hade ju allt. Vi hade ju fantastiskt utbud, tycker jag. Det som man kan tycka var lite tråkigt och i lokalen. Ja, du menar den på Kruthuset där? Ja. Det var, man kan ju säga att det är ju inte bra att ha personer som ska festa och samtidigt personer som ska lyssna på föredrag i samma utrymme. Och det lärde vi oss direkt. Och till nästa event som var 2016, det var ett dyrare event med Bruce Kulick och alltihopa. Men då separerade vi det, att spritförtärandet skedde i ett annat rum jämfört med föredraget, för det var önskemål. Men i det stora hela så tycker jag att båda eventen var väldigt bra. Det var kanske att vi tog i förbaskat mycket 2015 med så jävla mycket evenemang och föredrag, så att jag vet inte själv om jag hörde alla föredrag. Nej, jag var inte ens närheten av det. Man fick ju springa allt. Men jag hade en ambition. Ambitionen var att det skulle egentligen kunna vara på 2 dagar, har jag tänkt på. Så man spred ut det, för det var så jäkla intensivt. Det var, nu är det försäljning, nu är det någon som pratar, nu är det någon band, nu är det någon som ska prata. Jag skulle nog minska ner på det istället och bara ha en dag. På grund av att det är enklare, det blir billigare för de som kommer från utifrån landet, behöver bara ha en hotellnatt och sånt där. Vill man så kan man titta och sen åka hem också och ha hela söndagen ledig. För jag var nyligen på ett evenemang i Alvik och tittade på modeller. Man kan se på NK, jag la ju upp en som han gjort en skivbutik som en kvinna höll i en destroyer-skiva där. Så att den kom från det evenemanget, och jag hade ett syfte med det besöket också, att jag var lite där för Kissing Time också och titta på lokalerna. Jag kan ju säga att det var en positiv upplevelse på grund av att det kostade ju inte så fruktansvärt mycket som det gjorde på musikmuseet där. Det var lite för dyrt för oss den gången. Kruthuset var ju billigt, men då fick man ju lokaler. Men de här lokalerna ligger emellan de här 2, men är mycket, mycket bättre, för det var mycket lättare att separera. Jättestor scen med färdig belysning och alltihopa. Så att det kokar. Men jag säger ingenting mer, men det kokar, och den dagen vi behöver så kommer jag ta kontakt med Clifford och Morgan, så trycker vi på röda knappen och då blir det farligt. Men det kan hända andra saker i Kissing Times namn också, men vi säger ingenting mer för att jag får inte läcka någonting överhuvudtaget. Men det bubblar i Sverige.
Ja. Det betyder ju liksom att nu måste man ju ta fram de som nu trodde att nu var det färdigsamlat eftersom Kiss har slutat turnera. De hugger ju sig själva i näsan för det är nu det börjar. Det är nu det drar igång på allvar alltså. Men vad var ditt senaste köp när vi ändå ska dra igång här? Vad är det senaste du har köpt som du har fått hem? Ett presskit säger vi. Ett presskit? Vad är det för presskit då? Nej, det är lite borta. Jag har inte plockat fram den. Men det är ett presskit för Dress to Kill. Jaha, Dress to Kill. Jaha, hur kom du över det? Ja, det var en annons och jag tyckte den där vill jag ha. Den vill du ha? Okej. Du saknade den i samlingen där? Ja. Det är ju så, och det kommer vi säkert att ta upp lite senare med att man samlar på olika saker. Och jag börjar ju samla på skivor. Det är egentligen det jag har börjat med. Men sen har jag ju så många bekanta med dåligt inflytande med Michael. Så att man har ju börjat samla på allt möjligt. Det är ju böcker och det är ju... Varför nämnde du mig i det hela? Dåligt inflytande, Marco. Vad menar du med det där? Fan. Ja. Marco har ju gett sken under de här åren som vi har poddat om att han samlar inte. Han är inte samlare utan tvärtom. Han har gjort sig av med sina samlingar och nu har inte Marco tagit de här orden i sin mun, men hör jag ordet minimalist kanske till och med hos Marco? Ja, Clifford, han har ju varit hemma hos mig så han vet ju hur min samling ser ut och den är inte stor. Nej, men den är naggande god som vi säger. Ja, du hittade ju direkt grejer och alldeles till det och skakade och då sa jag har ett tv-spel med VR-glasögon och då fick jag bort hans fokus från samlingen. Ja, det är så man gör alltså. Det är så man gör det. Men ska vi börja med det som är unika för den här serien, att alla våra gäster ska presentera 5 saker. Antingen är de toppen eller så är det de ångrar sig eller vad som helst, de har något häftigt minne. Och nu är det dags för den första saken. Så Clifford, vad är det du vill komma med här nu? Får du berätta alltihopa? Jag drar en liten snabbis där. Ja. Vad ska jag vara? Jag var nog 10 och bodde utanför Katrineholm i sitt samhälle med en marmorbyn där man bröt marmor på 60-talet. Min mor jobbade på en klädaffär inne i Katrineholm så att jag fick åka bussen 10 år gammal för att hon ville att jag skulle vara inne i stan istället för att sitta hemma i huset. Vilket år jag åkte till Brinks skivaffär i Katrineholm på den tiden. Jag gick dit, det var ju musik och det var ju hästar. Och de sålde instrument och det var allt. Och då så kunde man ju lyssna på skivorna. Inte som när ni berättade förut att det var 3 låtar så fick man gå därifrån. Här fick jag fick faktiskt lyssna nästan. Jag fick lyssna på en skiva, en sida så jag fick lyssna på. Och det innefattade ju då att jag gick och lyssnade på den här skivan i över 3 veckor då. Så jag fick höra alla tider. Så det här startade mitt tidsintresse. Och det blir som det där. Jaha, det är den klassiken. Är det exakt det exemplaret också? Exakt det här Hollandspress. Ingen märkvärdighet, inga insert. Det visste inte jag förrän flera år senare att det skulle vara lite insert för det. Men det är det här som startar. Wow. Du var nöjd med bilden på framsidan redan om man säger så. Men problemet är att jag tänkte så här, är han vänsterhänt den där gitarristen? Det var det första jag tänkte på. Eftersom man står och håller gitarren för konstigt liksom. Det finns en annan rolig detalj på den där också. Som Niklas säger, och Niklas och Roger kommer ta upp det här med dräkter. Och det har jag aldrig tänkt på, men Paul Stanley har inga stjärnor på sin dräkt. Nej. Men nej. Han har jävlar. Fjädrarna har han, gamla kråkan som han har skjutit och dödat han på sig. Stackarn där. Stjärnor där menar du? Eller vad skulle det vara stjärnor? Ja, på stjärnor på dräkten. Han hade ju stjärnor på dräkten på vissa ställen. Så det där var din första skiva då med andra ord då? Ja, precis. Vad hade du lyssnat på innan det där då?
Jag satt faktiskt och funderade på vad var det som finns med att börja lyssna på musik. Alltså vad var de första banden och så här. Och nu på landet, va? Så då lyssnar man på annan slags musik än på Flamingokvintetten 14. Nej, ett tidigt år var när vi var, vad kan man vara då? 8-9 någonting. 8 Då var det Sven och Lotta. Nej, då var vi på en klassresa. Och då var det en i klassen ovanför. Han köpte Iron Maiden Killers. Oh, Så jäkla häftigt. hårt ska det vara. Och sen lyssnar jag faktiskt väldigt tidigt på en Medusa. Jaha, nu sa jag ut en sväng och fixa ett gött litet knull. Och när jag kör iväg från gården, då är jag förstås jättefull. När de ser mig på stan, då så blodig som fan. Men det finns fruntimmer där som vill åka med mig i min gamla tjarapaja. Alla vill ju åka i min epa-traktor. Ja, det förklarar ju mycket där då. Fast du bor ju inte i Töreboda, men du bor ju en bit utanför en storstad, så att det kanske hör till på något vis. Eddie Meduza är perfekt för unga herrar som gillar Kiss också. Ja, jag brukar säga det att Medusa är en fruktansvärt underskattad artist. Eller han var i alla fall. Och han var ett geni. Många stör sig på honom och hans musik. Men jag brukar säga att ni måste kolla hans andra sida. Den seriösa. Han har ju skrivit musik. Många artister. Han har ju till och med gjort en dansbandsskiva under namnet Errol Norstedt. Jag minns som igår min ljuva barndomstid, fast det nu var ett tag sen. Fast vi aldrig tänkte på vår framtid hade vi den ändå kvar. Nu när man är vuxen önskar man ibland att man finge tillbaks den. Den ljuva tid som fanns då i min trygga barndoms ljusa unga dag. 13 år, vi var bara 13 år. Det var då vi först kände något inom oss brände. Som jag tror att den fortfarande går att köpa, för den sålde inte mycket i början, men sen när man fick rätt på vem Errol var, då började den sälja. Du kan få ha den i din samling. Jag är ju samlare, så jag har ju hostat det. Men det går inte där. Det kanske kommer frågor om det sen då. Hade du någonting mer om du undrade, Bernt, om Alive, eller är du nöjd med allt du har fått? Det var lite så här, jag kommer tänka på det med Katrineholm. Jag har en gammal vän som heter Håkan Pettersson. Vi kan kalla honom för det heter han. Och han bodde när han var liten i Julita. Och Julita ligger ju inte långt ifrån där du är uppväxt, Clifford, eller hur? Nej, precis. Nej. När Håkan var i lämplig ålder så var jag första Kiss Army Sweden-presidenten. Och på den här tiden så skickade man ju brev, alltså riktiga brev, in till mig. Och skickade med svarsport och så ville man ha svar på en massa frågor. Och Håkan var ju en väldigt vetgirig människa. Så han ställde mycket frågor och jag var lite smart på den tiden, så jag svarade på samma brevpapper och skickade tillbaka. Och man brukar prata om patina och unika saker och sånt här. Och de här breven finns ju bara i ett exemplar.
och det är Håkan Pettersson och det är Bernt Månsson. Och då undrar jag, Clifford, är det här någonting så att säga, som det finns ett stort samlarvärde i när det är unikt och har en väldigt god patina? Och vad sånt blir värt i dagens läge? Ja, det är väl alltid värt för den som har det. Det är jättesvårt det här med samlande, för det där är väldigt, vad ska jag säga, folk som inte samlar frågar alltid, vad har vi gett för det? Hur mycket Ja. är det värt? Och det är alltid pengar. Alltså det är ju, samlande kan vara så mycket mer. Alltså det går ju på, har du mycket pengar? Ja, då samlar du på sånt som kanske är dyrt. Jag menar, är jag miljardär? Ja, då har jag massa sportbilar. Jag tycker det är kul. Nu är ju inte jag där, så då samlar jag på miljön. Ja. Det var så det började. Det är roligt att du berättar det, för det såg jag faktiskt idag. En kopia på det. Han skrev till det. Jaha, du har sett kopia på det brevet som Bernt nämner alltså? Ja, en tjejkompis till mig är kompis med han. Jaha. Kommer vad han hette. Han var ju kristen för huvudet. Han visade att han hade skrivit till Bernt och massa frågor om Paul Stanley, gitarrer, jag vet inte vad det var. Det var ju kul. Jaha. Bernt verkar inte komma ihåg frågorna överhuvudtaget. Ja, hur var frågan nu igen? Nej, men det som är en till fråga som i så fall då är intressant är, vart är det här brevet mest värt? Är det hemma hos mig, hemma hos Håkan, hemma hos Clifford eller kanske hemma hos Marco? Det är också en sån här fråga jag tycker är viktig. Men då måste jag bara fråga, vad är ett värde? Är det ett penningvärde du ska ha eller ett personligt värde? Det är det här jag är far efter. Det är olika saker, hur saker kan vara värda någonting. Det är precis det som Marco sa. Är ju så. Det är säkert, skulle du skicka det tillbaka till honom skulle han kanske tycka det är jättekul. Så att det är någonting han skrev när han var bra mycket yngre. Ja. Skulle du göra någonting med, inte vet jag, utställning om gamla Chris Armen när du drog igång med alla banden och sånt. Då kan man ha med de här frågorna och då har du helt plötsligt en grej av det. Ja. Så det är jättesvårt att säga. Det är oftast ett emotionellt och personligt värde. Ja, det samlandet är mystiskt, Bernt. Det är inte så enkelt. Nej, och hade det istället funnits en autograf av Paul Stanley på det här pappret, ja, då händer det helt andra saker plötsligt. Men där har du ju frågan, på vilket sätt händer det? Är det till dig personligen eller har du köpt någon annans autograf? Ja. För där har du ett värde. Om du köper någon annans autograf, då blir det här, är det äkta eller inte? Det kommer bli ifrågasatt, du har ingen historia bakom det. Har du tur så har du fått en historia, men det är inte din historia. Nej. Men om du själv har det så har du en historia till det. Du kan berätta om ögonblicket, du har ett minne, du vet hur han var, du känner hans lukt när han skrev, allt det där. Närheten, och det gör du inte med någonting du har köpt sådär. Så att det där är jättesvårt med autografer, men vi ska ragga ta på någon autografjägare så vi ska få höra på någon gång på det här samlarserien vad autografjägarna tycker. Ja. Ska vi ramla vidare nu? Är du nöjd med svaren du har fått? För här handlar det bara om att det handlar om Katrineholm och Julita och därifrån som Clifford kommer. Det var inte långt ifrån, kommer vi konstatera det. Men vi hörde ju att samlandet började där, men var samlandet verkligen Alive som var startskottet och varför var det startskottet? Nej, men alltså Kiss hade ju varit med lite innan redan. Jag hade inte hört det så jättemycket. Jag kommer ihåg att det var en kompis till mig och jag var så himla avundsjukt av honom. Vilket, om vi säger så här, nu är du yngre än mig och Bernt. Vilket år pratar vi om ungefär? Vi säger runt tidigt 80-tal. Tidigt 80-tal, okej. Ja. Säger 80-81 ungefär. Jag är ju på 72 så jag var väl 8-9 där någonting. Ja, men det stämmer nog säkert att det var någonstans där. En kompis till mig då, han fick en stor samling av otroliga poster. Och jag var så här, vad är det här? Ja, den heter ju post. Ja, jag var helt tagen av det. Jag kommer ihåg när jag kom in och fick se alla dessa poster.
Och han hade det hela vägarna tag för allting. Och jag hade ju ingenting på mig. Jag var så avundsjuk. Och jag visste inte om han fick tag i det. För jag fick inte tag i posten. Det såldes ju inte. Jag hittade i alla fall aldrig där och köpa det. Nej, det fanns ju inget nät på den tiden. Det var ju Gula Tidningen som gällde då och sånt här. Ja, Ja, och sen, Och- ja, det var ju början av Okej. Precis så. Ja. ja, Poster slutade ju komma 1980. Kom de sista specialnumren. Kiss, alltså komma in på Kiss, det var egentligen posters. Det var ju bilderna, den här visuella. Sen just Alive, det var ju för att det var den, ja Kiss, ja just det, Alive, den stod först. Och sen var det ju livebilden och de bara såg lite farliga ut och det såg häftigt ut. Liksom, jag måste höra. Och sen, ja, den kom ju världens bästa låt, Kiss, först. You wanted the best and you got it. The hottest band in the land, Kiss! Get up and get your grandma out of here. Because one Jim was working hard this year. Baby, do the things I'm supposed to do. Do it. Baby, if you're feeling good. Baby, if you're feeling high. You know your dad is working hard. He's worth a deuce. Jaha, Juice. Blues är deras bästa Jaha, låt. okej. Jag satt och tänkte på, vart du lika euforisk när du såg den här postersamlingen som du vart när vi vart utkastade från ett hotell i New York sist när vi var där 2019? När vi kommer in till ett hotell som håller på att renoveras, ett så här lägenhetshotell där det har bott massvis med kändisar. De håller på att renovera och vi går in genom dörren och så står det en portier och tar emot och han ser ju lite chockad ut. Och det första Clifford ser är en soffa. Och Clifford bara klämmer ut. Har det dött någon i soffan? Det är så. Jo, det sa du för att han vart ju Oj. jättearg. Och sa, ni får gå. Och Clifford bara fortsatte. Och jag vet bara att vi både John och jag och jag tänkte, vad tänker du med Clifford? Det var så dumt och vi fick gå ut därifrån. Det kanske var som så här att Clifford skulle köpa soffan och så vill han veta om det fanns någon form av patina med den här. Det vill säga, har någon dött i soffan? Det är ett patina. Ja, det är patina. Men om jag säger så här, när det gäller såna här grejer så har jag ju sett Clifford i action när den här samlaren bubblar upp det är som en champagnekork som är där lite och sen ser han någonting och då kommer det fråga efter fråga efter fråga och vi andra står bara så här, lugna ner dig. För att han är så där, men man blir van med den där sidan och det är samma när vi var i Tokyo och vissa butiker, han var lika så här och kön och allt det här och ska köpa, så att det är mycket såna här grejer. Men jag satt och tänkte på det här nu när du har handlat så mycket och så många år sen när du köpte Alive. I dagens värld när du köper, är det utav ren nostalgigrej eller är det fortfarande att du samlar på de här sakerna? Ja, alltså om vi säger Marquis så finns det ju fruktansvärt mycket kvar som jag skulle vilja ha, men som jag förmodligen aldrig kommer få fatt i eller har råd med. För att det är också så att det finns ju olika grader i helvetet. Så att det är likadant i samlandet. Har du, ja, som jag sa, har du mycket pengar och råd, då köper du de här otroligt svåra sakerna. Men vad är det som kittlar i grejen att du ska ha den? Det kan ju inte bara vara pengavärdet som styr. För jag vet ju ryktesvägen att du har ju gått bananas ibland och köpt grejer som är väldigt, väldigt dyra. Som jag har blivit så här, okej, då får man väl göra. Men varför ska man ha en grej? Är det att du kommer tillbaka till någonting? Att det är ett nostalgiskt värde eller inte?
Eller är det bara att du ska fylla en lucka i din samling? Ja, alltså för mig för mig handlar det om att samla och då är det ju hela tiden, jag är inte själv. Nu säger det, nu ska jag ta den här skivan. Den har jag letat efter. Ja, så efter 20 år så fick jag tag i den skivan. Ja, fan, nu har jag den. Nu går jag på nästa. Det är hela tiden. Är känslan så kall att du bara, jag har den och så lägger du undan den och... Det låter så, men alltså grejen för samlandet, i alla fall för mig, det är ju jagat. Jagandet är en väldigt stor del i det, för det är ju nöjet i det också. Aha, jag hade en sån här väldigt visuell bild när en samlare får ta på någonting. Så går han hem, han öppnar sin lilla whiskypinne där och sätter sig i sin fåtölj, sätter på en skiva och lyssnar. Så öppnar han den där och tittar på den och njuter av den och snuttar och sånt här. Men det kanske är fel bild. Nej, men det kan man göra, inte kanske just när jag får hem någonting, utan det kan jag göra sen och komma tillbaka och tänka nu, gud vad härligt att jag har just den här prylen som jag har letat så länge efter. Sen behöver det inte vara något dyrt eller så, utan oftast det kan ju ta en lång tid. Men sen har jag ju vänner utan någon enda namn som är rätt sköna på det sättet som man ger sig åt liksom. Och det sitter så. Och en del är ju så här, hur fan det där? Jag kan bli som du sa, den här vill jag ha. Ja. Och till min vän, Morgan då. Han brukar tänka, nej, tar det lugnt så hittar den igen. Ja, det är högt. Jag har ju aldrig sett den. Jo, det är lugnt, säger han. Och sen tog det ett tag, sen hittade vi den. Fast det är mycket lätt och mycket billigare. Så det är ju det här. Jag tror att vi har hittat en grej här. Jag tror att det var 79 så fanns det affischer med Gustav eller Garfield. Och Garfield han håller en mus i handen och ser väldigt förnöjsam ut på det viset som Gustav kunde på den här tiden. Och så står det ovanför It's not the having, it's the getting. Och jag tror att det här är precis vad samlandet handlar om. I Gustavs fall så handlar det om möss. I Cliffords fall om någonting helt annat. Och i många andras fall är det här klassiska the chase is better than the catch. Yes. Ja, han har det är en bra låt också tycker jag. Så att och många gånger stänger det är spännande att jaga. Sen var det inte så spännande egentligen. Så det är lite så. Jag försökte ju, när jag väl började samla efter det här med köpskivan och så, då var det ju Gula Tidningen som gällde, till min del. Och då byggde man upp lite kontakt med genom Gula Tidningen och vissa försäljare. Och jag tog på värvet för att jag hade någon kran uppe i Värmland som sålde mycket Botlän. Och Botlän var egentligen, utom originalskivorna, det jag samlade mest. Alltså, jag samlade alla originalskivor utom en som jag var sista originalskivan jag köpte. Den sitter jag på kassett i julafton sedan 1983. Jaha. Och då köpte jag vet inte varför, men den fick jag med för befästelsen när de kom. Har du någonsin tänkt att jag måste begränsa mig i min samling? Hur menar du då? Ja, att
jag kan inte köpa alla tokigheter. Fast jag skulle ha råd så är jag inte intresserad av att ha Kiss toapapper i min samling eller de här ärsträngarna och luftgitarrsträngar och sånt där. Har du begränsat det att du behöver inte ha allt det här? Hellre vill jag ha lite godbitar som jag tycker är värt att ha. Nej, men det var ju precis det jag var inne på också. Att jag har ju begränsat mig själv från början för att jag vill lägga fokus på det jag tycker är intressant. Sen finns det som du säger, det har släppts mycket kunskap. Det är bara det beror ju på vem är mottagare av det. Vissa tycker att det är underbart och andra tycker det är dåligt. Men har du köpt någonting av det här som kom från 96 och fallit för det? Utav de här Kiss-merchen som har kommit sedan 96. Förutom t-shirt, för det har väl alla köpt. Men prylarna, har du gått på någonting utav det? Det finns. Gör det. Har du figurer och nallebjörnar och sånt hemma? Ja, figuren Megodolsen har jag ju. Den fick jag ju tag i. Ja, men det är originalen. Det är de som är från 78 där. Ja, och sen var det jag som hette. Jaha, okej. Kan jag då få ställa den här frågan? För att det här är intressant med samlande ur många aspekter. Om vi tar Kiss flipperspel. Jag har, kan jag säga, 0 flipperspel. En del har ett flipperspel. Kan man ha många av samma Kiss flipperspel? Och då är nästa fråga, hur många kan man ha? Man kan ha hur många som helst. Det är ju vad du har råd med och vad du tycker är riktigt. Jag har ju bara glaset, tyvärr. Jag har ju inte själva spelet. Okej. Är det här bakstycket där man är tecknad figuren? Du har det? Okej. Där ser man. Hur kom du över den? Det var genom en annons. En kille i Norrköping som sålde. Och Jaha, var det Fredrik? Den här Fredrik Jämtfors bor kanske inte i Norrköping där. Nej, det var inte han. Men han håller ju på mycket med flipperspel, så att är det flipperspel så ska man Fredrik om det. Så ska man kontakta Fredrik så kan han säkert hitta ett flipperspel. Och han renoverar flipperspelen också, så att han har renoverat till många Kiss-nördar sådana här flipperspel och gör dem väldigt bra. För att man kan få upp till ny standard i LED-belysning och allt sånt där. Och det tycker jag är fascinerande att han har blivit specialist på flipperspel. Och han är ju också en samlare. Vad är nummer 2? Nummer 2 som du ska visa för oss. En riktigt god. Ja, nu är det något gott här. Nummer 2, det var ju som jag sa att jag började samla bootlegs väldigt tidigt. Så att det här är vad jag kommer ihåg i alla fall, min första bootleg jag köpte. Vilken var det? Den där gamla klassiken. Ja, den har man haft. Den är häftig. Jag var tvungen att få källa på det här, för jag var ju lite dålig. Men det är ju Kiss första bootleg som släpptes 1970. Och jag som ser så dåligt. Vem var källan till det? Var det Morgan som sa det till dig? Ja, han är duktig. Jag nu som inte ser omslaget så himla bra. Det är inte Friday Live det där. Det är Friday Live. Det är Friday Live. Med gult. Den finns väl
Är det där originalfärgen som kom gul eller gjorde de redan då lite olika färger? Som sagt, jag frågade ju källan då, och han sa det att det släpptes med olika insert. Det är ju pappersinsert. Den Ja. gamla goda. Ja, det är ett vit så här sladder och så är det så här man får med. Ja, Är det den här- hårdpapp? Är det hårdpapp eller bara så här vit sladder man får runt skivan? Eller? Helt vitt på drag, och det här gula här sätter ju en slärp där. Ja, just det. De där har jag ägt. De där köpte jag hos italienaren eller greken där på Götgatan som jag pekade på. Där hade han så här godisar och man vart bara så, vad är det här för någonting? Förra sommaren det kan ju vara värt för andra att känna till, så gjorde Mark och jag en rundtur i Stockholm på Kiss-nostalgiställen. Och för den som nu letar fram den här, den är en timme lång och innehåller väldigt mycket smått och gott. Den rekommenderar jag faktiskt varmt. Det var inte bara varmt och trevligt, det var kul också att släppa med Mark. Du trivdes ju på den där resan som fanns. Vi glömde bort tiden. Och det kan ju kanske till och med bli en uppföljare. Har jag hört rykten om? Vi har planerat uppföljare, men på lite andra saker då. Men det där är ju en klassiker. Har du den Bernt? Den har jag ägt. Jag har ägt den och Destroys Anaheim 1 och Destroys Anaheim 2. Det var de tre man skulle ha i mitten på 70-talet. Och precis som Clifford säger, det var de första som kom. Det som jag tycker är häftigt med den här, det är att den har den här klassiska ramen som är lite så här fulsnygg. Ja, fulsnygg på något sätt. Men jag vet när vi gjorde vårt första Kissing Time så gjorde jag en sån här affisch och då hade vi någon liknande och det där ramen, du ska ha sett, Clifford, han gick igång på den där ramen så han var så besviken att det inte var någon ram på Kissing Time 2-affischen. Vad är ramen? Vad är ramen? Ja, men det är så nostalgi det bara sliter. Vad ska du säga, Bernt? Jag tänkte så här också att är det inte Friday Live som har någon liten snutt där man säger failure to communicate. Den ligger med, tror jag, på den här Friday Live. Jag kommer inte ihåg om det är precis i början eller om det är i slutet. Den har ingenting med Kiss att göra, men de som gjorde bootleggen tyckte det där var snyggt. Det slänger in. Det var spännande. Ja. Men det var en häftig tid när de där kom. Och om man jämför idag så finns det ju hur mycket bootleggar som helst. Men många är väl nästan bara nypressar på gamla inspelningar som det sprutar ut, tycker jag. Det kommer mycket reissues så att de släpper det. Och det roliga är, nu har inte jag den skulle jag ju ha visat faktiskt. Men jag sa ju det till Morgan igen då, att eftersom man är så fruktansvärt duktig på vinyler och utgåvor och allt det. Jag sa att du skulle släppa en sida där du släpper om bootlegs. För att det är ju någonting som inte finns. Du vet, man sitter, vad är det här? Då ska man gå ut och kolla och se bilden. Som man gjorde i den här Kiss on Fire-boken, liksom, att man såg. Och då gjorde han ju en bootleg-sida och la in bootlegs. Alltså, och han sa ju även till mig att kan du fota de som inte jag har? Andra insekt och sådär. Gjorde det, vi skickade in och han la upp det på sin sida och sen la jag ner efter några år då. Men det roliga var att det släpptes bootlegs sen. Vi säger Tried Alive på vinyl. Som då, på baksidan då hade de snott bilderna från hans bootleg-sida. Så man kunde se så här, jaha, där är ju min. Jaha. Och ingen cred det där inte. Nej, men ändå, det var ju lite komiskt att de hade snott bilderna rakt av från hans sida. Det är lite häftigt att vi har den kunskapen i Sverige som vi har. Som Niklas har sagt i en tidigare podd när vi pratade om Destroy, att i Sverige ligger vi i framkant på Orakel och allt möjligt. De här vinylfarfar och Morgan och Mattias. Det är så höga kunskaper vi har på mycket nivåer. Och det kan man väl säga, det går väl genomgående på nordiska länder att vi har mer kunskap om Kiss än många gånger vad amerikanerna har. Så att man blir lite skrämd ibland när man kommer till USA när de inte vet. De vet mer om vad som har hänt i USA, men vad Kiss har gjort utomlands har de ingen aning om. Om man tänker sig alla gånger man har varit på Kiss, om ni tänker på den Nina som ändå går ut och reser, har ni träffat med amerikaner i Europa någon gång? Du reser runt och följer dem. Det är ju inte så många. Det kanske är några av de här klassiska
personerna. Men det är ju inte så här. Det är inte en 10-15 stycken man har sprungit på direkt som börjar få resa liksom. Ja, jag har faktiskt inte, nu när du säger, jag har aldrig träffat på någon amerikan sådär. Det är ju... Holländare, italienare, polack. Jag hade en polack i butiken här som var alldeles entusiastisk. Han bodde i hotellet Amaranten där bredvid min butik. Så hade han gått förbi på kvällen han skulle ut och käka. Kvällen innan jag var där då. Så hade han ju sett Kiss-tröjorna. Vad är det här för någonting? Så hade han stått och tittat. Och så kom han dagen efter så här. Is this a Kiss store? Nej, säger jag. Det är en modellhobbybutik men jag är en Kiss-fanatiker. Och sen satte han igång. Så han sa, jag kommer förbi i maj, säger han då redan. Så det är lite häftigt tycker jag. Vad samlar du mer på förutom Kiss då? Ja, det är ju andra grupper då. Och sen är det ju lite filmbyggnader och sånt. Så att det är ju... Vilka är det viktiga där då? viktiga. Men jag samlar ju alltså jag har ju ett annat band som jag följer mycket och samlar av. Det är ju givetvis också. Okej. Men vad har hänt med Ghost då? Nej, det vet jag inte någonting om. Du har ju samlat på, försök inte här nu. Jag har ju sett dig gå bananas på Royal Albert Hall och var alldeles till det där. Nej, Ghost har ju också samlat på, men det är inte lika länge. Det är ju det yngsta, om man säger, bandet jag samlar på, så att säga, lite ordentligt. Och då menar jag, ja, brett oftast. Det kan ju vara affischer och det kan vara skivor och det kan vara, ja, små plock som jag brukar säga. Ja, Men det har inte blivit som, jag vet, Beatles-fantasterna på 60-talet som åkte hem till där de hade bott och drog loss en bit tegelsten eller gräsmatta eller någonting sånt. Det var inte, jag tänker Ghost är ändå ett svenskt band så det är ju enkelt att liksom söka upp de här personerna där de bor och ta med gräsmattan eller tegelstenar eller vad det nu kan vara för någonting. Hur, Tobias, var bor Tobias Forge? Han bor väl i Stockholm här för mig nu? Ja, han bor på Söder tror jag. Ja, men han kom väl från, är det Linköping eller Norrköping? Linköping han kommer ifrån, okej. Och sånt här så att han är ju väldigt Kiss-fascinerad. Och jag har ju hört ryktesväg att han har ju köpt en del dyra bootlegs ut en person. Vi ska inte hänga ut den personen, men han har köpt en del och personen varit lite, oj, är det du? när han mätte upp honom och så alltså, varför sa du inte på det? Nästa gång kan du komma hem och så tittar vi där. Så att han har varit storkund och bekostat hans renoveringar där om man säger så. Så att det är ju häftigt. Ja, men titta, där har du möjligheten. Där kan du till och med få någonting för när man renoverar. Ja, så att det är mycket han har fått. Stenar och puts och sånt där. Men när det gäller film så vet jag att du samlar på Star Wars och jag kommer ihåg när jag var tillsammans med dig på en science fiction-mässa. Så hade du en affisch som du rullade upp där. Och jag har aldrig sett någon vara så entusiastisk. Och där står han, vad hette han, Darth Maul? Darth Maul, ja. Darth Maul. Och han står där, eller sitter, inte sminkad eller något sånt där. Och sen kravlar han upp den här affischen. Clifford och säger, här ska du signera. Men jag såg dig där då och det är så roligt att se någon lycklig när han får det han vill ha. Och på den mässan var det ju 2 andra sen också. Det var ju Samantha Fox. Det var lite häftigt och sen har jag fått reda på efteråt här nu att Samantha Fox fyller år samma dag som jag och samma år är hon född som jag också. Så att det är lite häftigt. Och då fick jag höra att det ska du säga nästa gång du träffar henne. Och hon var ju trevlig och du kom ju med en udda bild där när hon hånglade med Paul Stanley och skulle ha sig. Fick du den signerad? Var det den med Paul Stanley? Det var en bild med Lem och henne. Var det Lem? Men du hade väl en med Paul också? Nej, jag hade Ben. Okej. Jag träffade Lemmy också på det mer. Ja, det är ju kört. Då var det synd att du inte satsade på Paul. Då hade det varit större chans där då. Ja. Men sen på bonusen på den här science fiction-mässan, det var ju han som var Terminator i Terminator 2. Den här nya modellen utav Terminator. Vad hette han? Patrick?
Ja, vad heter han? Ja, det, Och, är ni pratar om farbror polisen. ja, farbror polis, han som kan bli klona av alltihop och Ja. bli likadan. Och där kan man ju säga där att Clifford har ju inte svårt att prata. Ibland kan det bli lite fel som det varit i hotellet i New York där, men ibland kan det bli rätt också som det varit på science fiction-mässan där. Och du vart ju bjuden utav honom att komma till deras MC-häng och alltihopa och sånt där. Och jag har aldrig sett någon må så bra. Och sen när vi gick därifrån och så går Clifford och jag och tittar. Det är väl en kvart efter vi går och tittar någonting. Då skriker han till oss där. Remember, eller vad han sa någonting. Welcome till the MC shop eller till the MC club eller vad han skrek där. Så jag bara så här, shit. Det var en stor grej. Ja, Och han var ju fascinerad för det kom ju med en speciell affisch då också. Har du cashat in den här inbjudan, Clifford? Har du varit där nu? Nej, jag har inte varit i Los Angeles. Jag har ju varit där, men jag har inte varit där sedan jag Ja. träffade den. Men tanken är att jag har ju hans mejl och så jag tänkte jag ska mejla nästa gång. Jag ska till Los Ja, Angeles. nej, jag tänker, jag har ju precis som många andra sett den här Terminator-filmen och som sagt, han är inte den man dissar. Jag vet vad som händer då. Ja, Så han nej. var otroligt trevlig tyckte jag, för det vart ju en kö där med han ignorerade. Och jag för mig att det var någon som kom och sa till att du måste gå vidare. Nej. Här är det roligt. Vad var det för affisch du hade som han gick igång på? Det var någon klubbgrej eller vad det var? är ju att, nu kommer jag inte ihåg den, men det är ju en film ifrån Marlon Brando. The Wild One heter den på. Jag hade ju en affisch som var ifrån den filmen i alla fall. Det är ju The Wild Ones, heter ju filmen. The Wild Ones. Ja, Och den här- Marlon Brando. 52 är den ifrån. Ja, Det den är väl en klassisk MC-film, så här MC-gängsfilm har jag för mig. det är det första som var egentligen med det här. Och det utspelar sig i Hollister. Grejen var ju där att Hollister var ju ett ställe utanför Los Angeles en bit som de åkte till. Så filmen bygger på den här händelsen. Där de säger att outlaw-klubbarna startades där och då. Och det här var i 1900. Lite svårt. 47, 48 någonstans där. Och då var det ju två rivaliserande klubbar. Den ena var ju den blivande Hells Angels och det andra var världens äldsta hojklubb. The Booze Fighters som var där. Och Booze Fighters ledare var ju Lee Morgan. Och den andra var ju Marlon Brando. Ja, så han tillhörde de onda då. Ja, precis. Och det är ju, Fast i filmen så är han god då, fast efteråt. Och Lee Morgan är bad guy, som jag säger. Det roliga är ju att jag fick ju reda på, vad heter han? Patrick heter han. Patrick någonting. Ja, han är ju alltså president för Booze Fighters i Los Angeles. Och det var så det var. Så den posten jag hade med mig, det är en arrangerad bild. Fast det visste man inte, men det gjorde man ju på den tiden. Att man satte ett lokalsvill upp på en hoj och låg man sig förutköpa för en stor hoj. Nu satt man och drack sig öl och kolla här. Kolla hur de här MC-åkarna. Bara drick mina alkohol och beter sig. Och ja, som hojåkare sedan 24 år tillbaka, ja, man har ju varit med om en del. Ja, det kan jag tänka. Men hans reaktion var ju härlig ändå, det måste man ju säga. Jag frågade till honom att det här är ju faktiskt ingenting från din karriär. Jag vet inte om du vill signera den här. Du kan i alla fall kolla, sa jag. Så tog jag upp den och då var det eld och lågor. Men det som han tyckte var så bra, det var att du visste ju historien. Och du visste vad det gällde. Det var ju inte bara att du hade tagit fram någon affisch och tuta och köra. Du visste vad det gällde och han älskade ju ditt sätt att förklara det där. Och han var ju alldeles eld och lågor. Och sen fick resten vänta där i. Jag tror att det kändes som minst en kvart du satt och babblade där och höll på där och de andra fick vänta där. Men nu tycker jag att vi går på din tredje sak här. Vad är din tredje sak? Det är roligt att se de här sakerna. Ja, precis.
Nu är jag lite osäker. Nu får ni andra skivsamlare ta det här med nyfa. Jag kommer inte se riktigt på när det släpps. Backstoryn här. Jag och min sambo reser runt i Thailand. Året är 2008. Vi är där 1,5 månad. Reser runt på olika ställen i hela Thailand. Kommer till Bangkok. Jag är ju samlare, va? Jag är alltid på jakt. Och skivstyper finns ofantligt mycket i Thailand överhuvudtaget. Jag hittar på. Varav den andra hittade jag den här. Och den här är lite kul. Därför det här är den som jag har fått berättat igen då. Den sista skivan som var tryckt i Japan. Och så tror jag att det är 2008. Men det är nog tidigare. Det kan vara 2004 kanske. Och det är denna. En japansk Hoppsan, pressning. så. Oj. My parents think I'm crazy, and they hate the things I do. I'm stupid and I'm lazy, man, if they only knew how flaming you set the world on fire. Flaming you, our flag is flying higher and higher and higher. Och den hittade du i Thailand. Precis. Jag hittade den i Thailand. Jag kommer att säga man hade ju blivit lite penna blind. Alltså, den här kostade i Thailand 400 kronor. Och det tycker jag shit vad dyrt. 400 kronor idag. Ja, skicka 400 spänn. Men alltså det var... Och jag bara oj. Och jag kände ju inte igen orden. Men jag tänkte vad är det här på, va? Men det här är intressant när du pratar om värdet på grejer. Jag var på en affär som jag tror det heter Mickes skivor som ligger på Hornsgatan i Stockholm. Och vi pratade om det här med värde och hur saker och ting kan gå. Som det var på 90-talet där alla slängde sina LP-skivor. Och som nu så pröjsar man hur mycket som helst. Och då tog vi ett exempel på Oasis plattor. På CD så att det är 13 på dussinet utav dem. Det är ingen som vill ha dem. Jag har väl 3 eller 4 utav någon av dem där. Och jag försöker ge bort dem. Det är ingen som vill ha. Men på LP-skiva, samma plattor, 500 spänn ledigt. Och priset är på väg upp. Jag tänker säga det räcker ännu mer. Ja. Men det var väl inte så här jättedyrt tyckte jag, 500 spänn egentligen. Nej, men det är ett exempel på hur det är. Aha, okej. Hur värdet har gått upp då. Okej. Mm. Ja. Hur mycket är den där värd idag då? Hur har investeringen på de här 400 gått? Jag har ingen aning faktiskt. Det är ju som jag säger, det handlar ju inte om... Nej. utan det var en kul grej. Jag hittade faktiskt i Thailand av alla ställen. Och så hittade jag någon som jag inte kände igen och hade ingen aning om vad det var. De flesta brukar ju inte leta efter skivbutiker i Bangkok. De brukar gå på andra gator och leta efter andra kryphål och krypa in i. Så att, men du hittade skivbutiker. 2 stycken finns det i Thailand och kanske finns de kvar fortfarande än idag. 2 hittade jag, det finns ju säkert. Kommer du ihåg vad den hette där du köpte den? Nej, där jag köpte den då, det var inne en stor affärsmål var det. Så att det var ju bara en liten där och så såg jag att man hade lite vid och då var det som där. Och då hittade jag den. Du låter precis som Johnny när vi var i Mexiko och skulle titta på Twisted Sisters sista spelning i Monterrey. Då var det 1 eller 2 dagar innan. Och andra dagen så hade vi ledigt och så skulle vi gå och titta på... det finns en skivbörs och vi hittade några... Nej, det ska finnas en jättehäftig skivbörs. Men det är på andra sidan floden här. Okej. Men, och så tittade jag, men det ligger inte så långt borta. Sen gick vi bara över fel bro. Och så hamnade vi i ett kåkstadsområde där ingen kan engelska. Och alla tycker vi ser jättekonstiga ut. Vad gör de här där? 2 lufsar, övergödda, går omkring där och är blekfisiga. Och den ena långhårig. Det var ingen som rånade oss. För det såg ju ut som fattiga jävlar som bara letade efter droger eller något sånt där och blir höga. Och mitt i något konstigt område så hittar vi den här
butiker. Och jag kommer ihåg till Johnny när vi stod och pratade med taxichaufförerna som inte kunde. De pekade, det är in där, det är in där. Och jag sa till Johnny, men ska vi verkligen, det ser ut som motorsågsmassaker där, det hänger krokar där. Ska vi verkligen gå in här? Ja, vi ska gå in. Och så var det en liten galleria som har sett sina bästa dagar. Såg ut som en lagerverkstad, men de hade byggt upp lite pappväggar och den var en liten skivbutik och vi hittade där och han köpte väl något av honom och han var så glad och tyckte att det kommer svenskar som har isbjörnar på gatorna och han frågade, har ni det? Ja, säger han. Självklart har vi det. Det Man säger måste väl när vi går, nej det finns ingen isbjörn. Men jag har han som vän på Facebook än idag. Och vi skickar god jul och grattis på födelsedagen och sånt där. Så att det var lite, och det roliga var att när vi kom upp så tittade, hur ska vi komma hem? Ska vi gå den här långa vägen hem? Nej, det var ju bara att gå upp högst upp på taket så fanns det en bro rakt över till hotellet. Så att det var, varför gick vi 2 timmar helt i onödan? Men det var en upplevelse så att det var häftigt faktiskt att uppleva skivmarknaden. För John är ju sån där, det ska direkt bläddras. Det är ju New York när vi var där med. Ja, då skulle han ju deala där, men han hade med sig skivor och skulle deala. Men det enda jag kommer ihåg utan New York, det var ju den här posterbutiken som vi såg på utsidan. Och så öppnar vi, så luktar det ju, ja inte rökelse, någon annan röka som förbaskat. Och han som stod bakom disken, han var ju upprökt upp i huvudet så det bara var stänkte om det. Och jag har för mig att jag gick ut efter ett tag, för då hade vi stått där för länge hade vi blivit höga allihopa för fan. Och det var synd för han hade ju häftiga affischer men det var ju alldeles för mycket röka där inne. Usch. Så att det var ingenting roligt. Det spännande måste ändå ha varit om ni hade köpt affischerna, tagit med er, packat ihop dem och tagit med er. Då hade ni fastnat hos knarkkunden på Arlanda, det kan jag ju lova. Ja, det hade ju gett utslag. Bit. Och sen så hade ni fått av er alla kläderna och sen hade man varit väldigt intresserad av er. Ja, och då hade Johnny blivit förbannad. Han var ju redan förbannad. Kommer du ihåg när vi landade i New York där? Och så skärper ni er här nu på flygplatsen. Och vi höll på, varför då? Vi har bara bomber. Det kan inte säga så där för helvete att du har det. Island redan, i Reykjavik. Ja, när vi fick springa, flyga. Och vi står där. Sluta tjafsa för helvete. Jag trodde att han skulle få hjärnblödning stackarna, men det fick han inte. Men det var en häftig resa till New York kan jag säga. Och många roliga upplevelser hade vi där i alla fall. Vi är jätteglada här nu. Eller fortsätt kanske då. Fortsätt. Vaktmästare. Men nu har vi varit. Vi fick ta en bild där uppe också. Så nu är vi glada. Speciellt klipp och då har det nästan gått. Jag är alltid glada. Alltid. Ja. Hur känns det? Alltid. Ja. Klipp och det sen. Nu ska vi leta efter lyktstolpar. Hej då. Hur många vinyler har du hunnit få ihop hittills? Har du koll på det? Ja, vad kan det vara? Det är inte så många. 1000 kanske. Drygt. Totalt? Ja, med andra singlar och så är det runt 1000. Jag har inte riktigt koll på. Men det är ett bra värde på dem i alla fall. Ja, för den som tycker att pengarna är riktiga så. Men hur gör du med utrymmet då? Får du plats med alla grejer hemma? Nu lät ju inte 1000 så himla mycket ändå. Nej, jag har ju faktiskt ett rum och det är där jag sitter. Det är en cave. Ah, är det den här caven som man brukar man cave? Eller nostalgirum kan man väl kalla det för också. Det är ett par vitrinskåp och det är skivorna och skivhyllor. Och sen är det ju, de bokfyller man lite. Du har ju snygga bilder på väggarna som vi kommer få se på filmsnuttar här hela tiden vad du har. Så att du har ju samlat jävligt mycket grejer under tiden. Kan du fylla i andra rum också eller får bli sambon galen då eller smyger du in lite backar här och där? Det bästa vore ju det. Alltså, det är en perfekt värld men så sagt man får ju begränsa sig lite. Du har aldrig tänkt på att bygga en friggebo på tomten där du kan ha... Jo, jag hade ju tänkt att göra det. Det var ju faktiskt Conny Svensson ett bummer som de med den idén när han byggde sin... Vad har han där? Har han skivsamlingen där inne? Nej, men han byggde ju en... Vad heter det?
där i Friggebo, vad heter de här andra som är Attefallshus typ. Ja. När han höll på med det. Och då var jag så här, alltså, det där kanske man skulle göra. Men jag stannade där. Men vad tänkte du ha där inne då? Gästrum och sen ha en del av samlingen där. Och väggar. Du var tvungen att säga gästrum först därför att det skulle låta bra. Ja, då har jag, Gästrum! Åh, men herregud. när ni pratar om förvaring och de här bitarna, dels är jag intresserad av att veta hur man förvarar en samling, men det finns en grej som jag vet dyker upp då och då i olika skivforum och sånt där. Och det handlar om försäkringar och vilken slags försäkring man ska ha för sin eller sin samlarsamling och lite sånt där. Kan du berätta hur du har gjort och hur det funkar för dig? Jag har ju försökt att vara lite seriös. Så att jag har ju skapat 2 Instagram-konton med dels min samling och Ja, samling än så länge. Det har ju gått i väggen där. Så att jag var ju jätteduktig och produktiv och potta skivorna och skrev vad det var och så. Fast har sen varit det så här, nej jag orkar inte längre. Nu måste jag hålla på med. Och sen har jag lagt in eftersom. Alltså jag har tagit upp det, jag måste lägga in nya skivor. Jag har ju massa skivor kvar. mm. Och ett massa annat som kommer in under tiden. Det kan ju vara någon poster här. Det kan vara någon, inte vet jag, trumpinne där. Eller jag vet. Då försöker jag potta det och lägga in där. För precis som du säger, det är ju en försäkring. Och jag har även pratat med försäkringsbolagen om det, hur de vill. Mm. Och det är ju dokumentationen som är den viktigaste. Ja. För Men du behövde inte ha en tilläggsförsäkring då för... Och jag tror att jag har en slags tilläggs... Ja. Typ Så det vet jag att jag rekommenderade han som samlar på dräkter. Om ni vet, den stora dräktsamlaren. Han har ju haft sin utställning på Kissington 2 gånger. Otroligt häftigt. Men Och, hade inte vad sa du? hade inte han försäkring? Nej, för att han hade det då när han ställde ut. Men jag träffade ju på honom första gången där borta när det var i Trollhättan. Första grejen i Trollhättan. När vi var på någon quiz efteråt i någon lokal liten pub. Man gick ner för en trappa och sen... Och de åkte ner. Ja, just det. Du träffade statsministern och du var så jävla glad och fick en selfie och jag sa nej tack. Jag röstar inte på dig. Och så var det slutdiskuterat. Men då när vi var där nere så satt vi och pratade. Då visade han ju den senaste han hade köpt och det var den här Eric Carr-dräkten från Creatures of the Night. Och vi skulle gissa värdet. Och jag kommer ihåg att jag gissade närmast, till och med bättre än Kihlberg gissade jag. Och Kihlberg som, fan var det så dyrt? Och det var dyr grej. Och då satt jag bara och diskuterade, men har du så här tilläggsförsäkring på det här? Vad menar du? Kommer jag ihåg att han sa, nej, det måste du ha för det här tillhör inte vanligt hushåll. Det här måste du kolla. Så att jag vet att han skickade taxen för sen ordnade han en tilläggsförsäkring för att han har ju dräkter som är värda hur mycket som helst. De som har sett utställningarna som han har haft med alla sina dräkter. Lite som Bernt tjatar, att det är så otroligt mycket folk i Sverige som samlar på så mycket. Så du vet, bara gamla dräkter som Kiss själva har haft. Gitarrer, det finns instrument, alltså det är fantastiskt. Det finns ju dojor och alltihopa. Dojor och allt som Alexander Johansson har i sin utställning. Hur mycket grejer som helst. Man blir förvånad. Och det är samma med Henrik som har ställt ut på Kissing Time. Han har ju så himla mycket fina grejer och han är så himla ambitiös. Jag kommer ihåg de 2 gånger första Kissing Time så hade han gjort en egen backdrop för det var Asylum-dräkter. Kommer du ihåg den där backdropen han satte upp? Man skulle se en scen och så stod de här skyltdockorna med kisskläder. Och sen till andra Kissing Time så gjorde han ännu mer grejer. Och sen hade han gjort böcker. Ja, jag tänkte att du visade det. Han hade tryckt egna böcker och sen slog han ju allt sen när han var på Henriks där i Trollhättan. Deras sista eller senaste som har varit då. Som var otroligt. Han hade ett eget rum man fick komma till ett visst antal så gick han runt och presenterade. Otroligt snyggt måste jag säga. Alla grejer som man såg där. Läckert som attan.
Och sen att han kunde historier och sen känner man honom hur noga han är. För jag frågade honom en gång, hur vet du att det här är det? Och då satt han och berättade, jag kollar på bilder, jag jämför och det ska vara, jag ska hitta varenda liten grej i den här grejen jag hittar. Gör jag inte det, nej, då ska den inte vara i min samling. Jag vill inte vara osäker, det ska vara 100% att det är så. Så att det tyckte jag är häftigt. Det var så himla kul, för Bruce Kulick har släppt en serie med gamla gitarrer som han har haft igen. Och jag vet ju att Henrik har den originalen, gitarren. Så att jag skriver då, Henrik, behöver du ha det här med? Frågetecken. Och en blink smiley. Och då kommer ju Bruce Kulick in och skriver log själv. Och så visar ju Henrik att han har ju själv originalet. Han behöver inte ha en. Det var liksom. Ja, men jag har för mig att Bruce tittade på den när han var i Stockholm på vår andra Kissing Time. Och då gick han ju runt där och han var ju imponerad utav de samlingarna vi hade i Sverige och det här gemenskapen. Sen var han ju imponerad utav Alex Bergdahls kunskap, kommer jag ihåg när de pratade och Alex Bergdahl, det var sådana grejer. Jaha, var det? Det tycker jag lite. Ja, så att han var väldigt fascinerad. Jag kommer ihåg när man träffade honom sen där nere och pratade lite med honom där. Så var han väldigt fascinerad. Och det började ju inte så bra den dagen, för vi hade ju problem med ljudet. Han var lite grinig. Men sen var han positiv under fotograferingen där med mig i 2 timmar och fans där. Och sen var han glada gubben hela tiden och sånt här. Så att det var riktigt häftigt tycker jag. Ångrar du någonting du har köpt att du säljer vidare? Eller är det så att när du har köpt den så ska den vara kvar i samlingen oavsett vad du tycker? Ja, jag har ju som sagt väldigt svårt att göra mig av med saker som jag har samlat på. Alltså det är ju som att jag var första Kissplattan sedan jag var 8-9 år. Det var där för några år sedan så sålde jag av lite bootlegs. För att det schema, så det var liksom det var vansinnigt helt säkert, tänkte jag säga. Det var jag, god vän, pratade om det här. Att det släpper inga nya pressarna bootlegs. Alltså. Det var precis innan det här hysterin som är nu kom. Och då vet jag att Eazy-Reezy släppte några bootlegs från Black Ice-turnén 2009. Och det var ju liksom, det var ju trasht och det var något nytt. Och det var, som man köpte ju lite. Tyvärr var det ju samma sätt i hela Europa, så det räckte med att köpa en. Så hade du ju samma bootlegs. Ja, okej. Men sen släppte ju Kiss. Och sen släppte de ju uppfannsvärt mycket. Och kaoset på det där så var det, vi säger, vad ska jag säga, Nya Zeeland 80, Aces Game, 5 färger, dubbelplaster. Ja, just det var de där jävla holländarna, ja. Jävla holländare. Åh, fan. Ja, tysk. Men det har varit tyst, men jag har för mig att det var holländarna som pressade mycket av grejerna. Det kan stämma. Nu när du säger stämmer. I alla fall. Så då köpte man ju alla serier och sen hade det ju dem. Och sen var så kom det vad fan. Sälj av det där. Du kan ju ha en kvar. Så sälj de andra 4. Ja, det är sant. Men jag har sålt. Vad kan jag ha sålt? 15-20 stycken på bräden. Då sålt bara sålt. Jag har hört ryktesvis, jag vet inte om det stämmer där, men ryktet har gått att du sålde lite för att komma till Tokyo 2019. Stämmer det? Nej. Det var före? Det var före det? Okej, det var före det. Okej, då var det ett elakt rykte då. Nej, men det var väl samband med det. Men det var ju inte därför jag sålde på komma till Japan. Jag sålde av för att jag hade en diskussion. Och då var det liksom... Ja, det är fick du ett samvete helt plötsligt till din samlande? Ja, lite. Det var lite sådär... Jag vet inte. Och sen efter det så har jag inte samlat så gott längre. Utan kommer det en i det här fallet en bootleg som oftast kommer i 5 färger, så väljer jag oftast jag köper den, jag köper en effektsort. Det räcker. Men hur är det med de här med bootlegs och sånt där? Är det någonting man spelar eller har man dem
inplastade? Eller hur funkar det med bootlegs nu för tiden? För allting finns ju digitalt också. Ja, precis. Det är ju det som är... Oftast kan vi ju höra den oavsett. Ja. Folk i den och lyssnar på den på ett annat sätt. Då är det. Och det sticker jag på så med att jag gör också. Men jag söker på själva vinylen. Och jag har många skivor som jag inte har lyssnat på när jag har svår. Alltså du köper vinylen men du lyssnar inte på dem överhuvudtaget, eller? Ja, men då kanske jag lyssnar på ett annat sätt. Om du På vilket sätt då? Menar du med ett annat medie, eller? Ja, precis. Men är det inte meningen att man ska lyssna på vinyl när det är vinyl? För att det är mjukare och finare ljud och sånt här? Och... Visst är det så, men jag samlar ju också på vissa utgåvor som är den inplastad eller inte upp när jag vänder. Det finns inga anledning. Och finns den på annat format så att säga, då kan jag även köpa den. Liksom, finns den på CD, då kan man köpa den och lyssna på CD-lektion. Den är inte lika värdefull och det är mer en förbrukningsvara då? Det är ingen jag samlar på. Okej. Där har vi det. Att CD är bara en nödlösning för att du ska kunna lyssna på det, men... Ja, alltså... Det låter ju jättetråkigt att säga, men visst lyssnar jag på Spotify. Det är ju så. Och hittar jag, nu bootlegs är ju bootlegs, men alltså jag lyssnar på musik så är jag ganska bekväm om. Och då är ju så att jag lyssnar streamat. Men sen har jag ju så jag kan lyssna på vinyl och så, men det är ju faktiskt mindre. Ja, det är en större procedur att göra det här med vinyl. Och... Fast det är ju egentligen det som är det bästa, men som sagt. Men nu sitter du och säger att det är det bästa. Hur vet du att det är det bästa då? Är det inte för att alla andra säger det? Nej, men det är ju ett varmare ljud. Det är ju ett tydligare ljud. Och det är en grej att göra. Vi går ju fram och din skiva till skivspelaren. Lägger den där. Du tar ut din sätt. Du kollar på bilden och läser texten. Ja, men hela den där proceduren har ingenting med ljudet att göra. Att du sitter dig själv och kommer in i något jävla komaläge där med att du lägger det där och det där. Ljudet är ljudet. Ja. Är det säkert att du hör det där varma ljudet? Har du så pass dyra högtalare så att du hör det där varma ljudet jämfört med andra? Man gör det till, men jag... Och sen kommer det här variabeln att det är ju en bootleg. Bootleg är ju oftast jävligt dåligt ljud från början. Ja. Då kommer det en fråga till. När det gäller nålar då, vad har du för nål som du spelar dina susiga vax på? Herregud, det har jag ingen aning om. Du ser, så viktigt var det här varma ljudet. det föll där, Clifford, det varma ljudet där. Nu vill vi se fjärde saken. Är det vinyl nu igen här? Det är vinyl. Det vet jag. Grejen här är att jag ska visa lite skillnad på som jag också skrattar på, som jag tycker är lite kul. Så det blir ju faktiskt det blir fyra vinyler fast i olika utgåvor. Den här är ju en klubbutgåva från USA som man kunde beställa ifrån, och de gjorde en liten ändring mot originalen. Så. Ja. Rock'n'roll over. Och även om ni ser ett ålsörja där. Jajamän. Ja. Neddrop. Ja. Där någonstans. Ja. Det var den som kom specifikt för den här musikklubben. Man kunde skriva in, jag vill köpa den. Ja, och så hade de tryckt egna omslag. Vad jag har fått för detta på. Så det var deras igenkänning. Jaha, så det är inte Kiss själva som har gjort den där med droppen då? Jag fick det berättat så är det ju den här skinnklubben. Jaha. Men då är det här en av de stora skivklubbarna. Det brukar stå längst ner på baksidan klubbens namn också. Kan man se det, jag tror. För det fanns ju ett antal sådana här i USA på både 70- och 80-talet. Och grejen var att du fick, 9 skivor för 1 cent eller någonting sånt. Och det var ju många som utnyttjade det här och hade konstiga adresser och många som bodde hemma och sådär.
Alltså du menar att man fick väldigt mycket skivor för väldigt lite pengar hela tiden? Jaha, moster ska beställa. Och Colombia, kan det stämma? Jag vet inte. Just det, Columbia Record House, Ja. jajamensan. Ah, Det är en ja. av de här, vad blir det? 9 CD-skivor eller 9 LP-skivor för Aha. 1 cent. Men jag trodde att det var Kiss själva som hade gjort den här droppen. Men är det helt omtryckta omslag från Columbia Records som har tryckt hela omslaget och ändrat texter också då, eller? Jag kommer inte ihåg det, men jag tror att de gjorde egna omslag. Jaha. Det är ju Men för att bryta från det vanliga så la de till den här droppen då? precis, så jag vet inte. Ja, och det är lite Backstreet. ovanligt för att de här skivklubbsutgåvorna på sin tid så hade de ungefär lika mycket samlarvärde som cut-out-skivorna. Men sen har det hänt grejer långt senare nu när man samlar på LP-skivor. Att det där skiter man i, att det är en lågprisutgåva eller att det är en cut-out eller någonting sånt. Helt plötsligt så har den patina. Jo, men sen, samtidigt är det väl ett värde som kanske många har kastat klubbskivorna och sånt här, så finns inte lika många kvar att få tag på heller. Så då blir det ett värde. Exakt. Vi får visa nästa, då kommer han upp med någonting. Samma skiva, fast det är en mexikansk utgåva som har släppt 4 artister. Alltså Phyllis Black Sabbath släppte den här serien. Men det här är ju en artist och det är också rock'n'roll. Fast det är från Mexiko. Ah, Oj. den där har jag sett, kommer jag ihåg. Ja, den där har jag inte sett. Den har jag sett på Stockholms skivbörsen en gång när jag samlade. Jag har sett den, jag känner igen den. För alla de där i den serien. Då är det står ju Kissar och det står en Phyllis. Vilket år kom den där? Den här tror jag kom runt 1980-talet någon gång. Ja, men då kan det nog stämma att jag har sett den där. Och undrat vad är det för konstig skiva egentligen. Ja, Men jag har inte köpt det. Jag köpte den inte överhuvudtaget. Vad sa du? Du föll inte för den alltså? Nej, det är häftig bild, men nej. Det där var inte bra. Och sen ska jag på här som är... Jag samlar även på omslag. Olika omslag tycker jag är kul och häftigt. Till exempel Kiss första singel, vinyl 7 med omslag, kom 1976. Herregud. Det som är den nästa USA-press kom med omslag. I Love It Loud. Oj! Oj! Jäkla fort. Och det är därför du har som singlarna med Kiss är rätt fantastiska. Tyskland hade egna, Frankrike hade egna, Italien, England, alla har sett egna, Skandinavien hade egna. Och de var ju kanonsnygga. Ja. Det var ju... Men det här känner jag igen, just det här att de amerikanska, de var ganska dåliga på bildomslag. Och jag har och det är så jävla fula omslag på dem. Så man vill ju inte ha dem av den anledningen heller. Jukebox-singlar, det var ju det här papp. Ja. På galet var som var nejden. Det var ju det. Var det bara så här hål eller stod det bara någonting på den? Okej. Vad tråkigt. Men nu ska jag ta faktiskt en av de snyggaste bilderna tycker jag. Vi har ju till exempel... Ja, den här är riktigt fräck tycker jag. Det är inte det en sydamerikansk grej eller något sånt där? Argentina. Ja. Tycker du att den är snygg? Den här är ju ascool. Den är ashäftig. Ja. Jag vet inte fan. Originalet är så jävla snyggt och så kommer du med den här och kallar... Ja, den är väl läcker på något sätt, men... Nej, jag håller inte med dig. Jag tycker inte den är bra. Jag förstår att du tycker att det är häftigt. Jag tycker inte om det här blodblaffet där. Nej. För jag har undrat lite grann över de här sydamerikanska plattorna. Varför de då och då har olika omslag jämfört med de andra. Om det beror på att de inte får originalfilmerna och helt enkelt tänker att bra skivbolag reder sig självt och så gör de en egen istället. Ja. Eller vad det beror på. Men enkel fråga, står det på spanska på den där? Ja, det står väl, titlarna står ju... Alla titlar står på spanska. Om ni ser det.
Jag tror att det är det som spökar, att de vill göra alltihopa på spanska. Och vad heter, nu heter det Skicka Rock'n'Roll Over, står det på spanska på omslaget också. Nej, där står det på engelska. Det står på engelska. De har inte gjort någon översättning utav spanskan där. Rock'n'Roll la fuega vila. Eller något. Jag vet inte, jag kan inte spanska. Herregud. Ja, men de har ju det här dilemmat i vissa länder att man ska översätta och sånt här. Och det är lite synd många gånger tycker jag. Men det var häftigt. Ja, så har en till att visa där då. Den sista i den här Rock'n'Roll Over-familjen jag ska visa, det var ju från det här som jag tycker är görsnygg till en av de absolut fulaste omslagen. Är det nu den kommer den snyggaste här? Nu kommer Peru-versionen tror jag. Det är Mexiko. Håll i. Ja. Oj! Ja, den är fan inte snygg den där. Och titta, den heter ju Conto todo el podder de... Varför står det anniversary på den också? Är det Rock'n'Roll Over det där? Ja. Med Dynasty. Och den är tryckt efter Dynasty till och med. Eftersom det är Dynasty-sminkningen på den där. Vem har ritat det här? Det är någons barn. Alltså det är så... Ja, nu ska det inte vara elakt. Det där ser fint ut. Det är dåtidens AI som har gjort den. Så att det där är ju lite om olika omslag och olika utgåvor i olika länder som är också jättekul att samla, tycker jag. Har du lyssnat på hur kvaliteten är på skivorna? Är de olika kvaliteter? Jag har inte lyssnat. Jag tänkte om det finns spanska version på Take Me. Ja, så här, Take Me på spanska, vad blir det då? Jag kallar det så att det är por favor. Det skulle vara en häftig version. Por favor. Ja. Ja, det är ju ganska bra annars. Om du säger Take Me och så säger du por favor. Då blir det jävla smällande. Put your hand in my pocket, grab onto my rocket, feel so good to see you see. Baby, got to know, do you want to go? How you gonna make me feel? I said go, baby, you make me feel, yeah. Oh, baby, you make me feel, yeah. So take me anywhere you want me, just break me anywhere you can. Take me anywhere you want me now. Make me feel like a man. Ja, då ställer vi på ordentligt. Alltså. Då blir Bernt så här, vad bra att jag var här. Det är ju afrikanska pressen är ju oftast mycket centraliserad. Omslagen är väldigt tunna och lätt för att gå sönder och ömtåliga generellt. Jag kommer ihåg när vi köpte dem, jag och min kamrat. Vi köpte ju ihop av en säljare. Jag tror han var argentinare. Och jag sa, ja den och den vill jag ha. Och det var andra grupper vi köpte med. Och sen var det väl en klumpskivor. Och så, gick det här. Det var bra. Bra porto. Billigt posto. Jaha, så här, jag har ju ingen aning. Jag hamnade inte på eBay då. Utan jag bara betalade. Jaha, så tog det... Inte fan, det tog alltså 3-4 månader. Jag sa det till honom. Så när kommer skivorna? Jag vet inte vad som har hänt. Och så mejlade han honom. Och så sa han så här. Ja, men de gick ju med båten. Med båten. Anambåten. Ja, det var ju... Och så när den kom fram så... Ja, det är fantastiskt. Då sa han så här, ringde telefonen och sa att nu har skivorna kommit. Ja, vad bra. Var de hela? Så, ja, det trot eller ej. Det var de. Vill du se hur de kom så kan jag skicka över en bild. Jag sa, ja, det ligger väl fackligt. Ja, sa han. Men jag fick det över bilden så kan du kolla på det. Och då låg ju alltså våra skivor då i en pizzakartong som de hade pizzat med. Ja, men det där köpet är väl efter när jag lärde känna er. För jag har för mig att Morgan har skickat det där till mig och så. Tänk att det kommer en packe skivor i den där.
Och då jag bara så här, nej, skicka bilden nu, vad kom de i? Ja, de kom i den här. Ja, men det där kommer jag ihåg att han berättade. Och jag sa, men då gick de väl sönder? Nej, de gick Ja. inte sönder, de var fina. Otroligt märkligt. Ja, alltså, det är ju jättekonstigt för han köpte ju en poster från New York då. Och det var ju liksom, vad var det rullade i? New York Times? Nej men du vet, det var ju Ja. ingenting. Det var liksom helt mjukt. Och helt oskadad. Ja, fan, då måste vi skicka Carlén på kurs till dem där. Hur Ja, man nej. packar i bubbelplast. Vi har ju pratat lite om att du nådde en gräns där på skivorna och sånt här. Och då undrar jag så här, du sa att det börjar kosta mycket, du har lugnat ner det lite så här. Men nu vet jag att du har ju en sambo. Mm. Hur ser din sambo på ditt skivsamlande? Nej, men det var väl, ja, hon har ju sina grejer också som hon håller på med. Som hon tycker är kul. Men vi har ju ömsesidigt förstående för varandra. Hon förstår ju att jag gillar det här, samlar på det här. Det är väl att hon tycker ibland att det blir väldigt mycket av vissa det. Och jag har sagt att ja, det är ju så. Det är väldigt mycket. Så att det är mycket jag inte heller har uppe. Utan det är faktiskt det packat för det. Men det är ju det som jag sa redan då. Att jag vill ha någonstans där jag vill kunna ha det framme. Displaya. För det är ju lite tråkigt att ha grejer ligga i en kartong. Bara, ja, den ligger där. Så att jag får inte Ja, det förstår jag. Det förstår jag. Nu vet jag att din sambo samlar ju på jultomtar och sånt. Så att hon har ju massvis med lådor. Så då bara fick jag den här kopplingen att hon tar ju ner dem en gång per år. Gör du det med dina vinyler? Att du tar ner dem från vinden och tittar på dem en gång per år? Och det är inget mögel på dem, alltihopa ser bra ut och så. Vad har du dem då? Jag har dem här inne i rummet. Men du sa att de var nedpackade. Nej, jag har ju andra grejer som är nedpackade. Alltså. Jaha, vad är det för grejer som är nedpackade då? Ja, det är ju några små pappetter och lite grejer. Det där ser inte bra ut när du gör sådär. Man kan ju tro att du menar att du har en uppblåsbar Barbara nedpackad eller något sånt där när du står sådär. Jag har en uppblåsbar stol till exempel från 97 eller någonting som är ganska stort som jag har packat. Och jag har, Jaha, så du har massvis med kissgrejer som du inte har tittat på jättelänge då alltså? Nej, som jag inte har displayat mig. Ja. Nej, det är sant. Och det är därför jag försöker göra om lite. Som det där bakom mig så har jag faktiskt precis satt upp byggnaden. Jag hade ju massa andra affischer med massa andra. Men jag kommer ihåg när jag var hemma hos dig. Du har ju ett jävla stort vardagsrum. Det är ett vardagsrum. Så att jag har lyft den frågan. Ja, du har inte den turen som Bernt, att det är precis som han själv vill överallt där. Han kan ha sina kissgrejer precis vad han vill. Han är lyckligt lottad den mallen på det sättet. Och det är väl jag också på det. Vad är det bästa köpet du har gjort? Där du känner så här, shit vad jag fick betala lite för denna dyrgrip. Att det här var jävla klipp jag gjorde. Det tror jag har lite med att jag faktiskt var ganska tidig med att börja samla och boxex och allt där. För det är ju mycket i Egypten är det ju boxex som var grunden till samlande om vart. Och det var ju julatidningen att jag fick tag i dem där. Och jag kommer ihåg att jag fick tag i en skiva som då var dyr. Och jag visste att fasen var dyr. Och idag är ju den jättedyr att köpa. Men det har ju med att den var ovanlig. Så man har ju hindrat mycket sånt back in the day så att säga. Senare i tid det är svårt att göra klipp. Så alla är mer medvetna idag. Allting är tillgängligt. Det går ju liksom att gå ut, man har tryckt på internet så har du ju vad det finns. Det finns Men ju... blir det inte lätt överpriser på mycket också tack vare att folk, de här som samlarna tror att allting är värt så mycket och sen de här som städar dödsbon och sen går de ut på eBay och ser att oj vad värt det och så ska de ha jättemycket pengar och förstår inte att
Ja, men du måste fortfarande hitta någon som köper och betalar det där priset. Det finns alltid en tillgång och efterfrågan som skriver. Ja. Det är där jag brukar säga till folk att ja, men den här är ju värd så mycket. Ja, det är ju tillgång och efterfrågan. Ja. Sen är det ju upp till köparen om man vill ge. Jag tyckte att jag har skenat generellt med alla slags grupper och sånt. Om vi pratar vinyl i det här fallet. Det är ju skenat på fruktansvärt. Jag menar, skivor som jag trodde inte skulle vara så dyra är dyrare då. För att jag har inte hängt med heller i sviselsättningen. Och så tycker jag blir lite så här gubbtjurig och säger att ja, det är inte bara Discog som man ska kolla på, utan man ska kolla på alla andra. Kolla på Foxy, kolla på Tradera, kolla på Man måste hålla ögonen öppna med hela tiden. Vad är den dyraste investeringen du har gjort i svenska kronor? Du menar en sak eller en grej? Ja, vad du har köpt för sak som du har den dyraste investeringen du har gjort i svenska kronor. Nu är det en svår fråga. Ja, men jag gillar inte att prata om det där. Vad jag har gett. Ja, men nu är det så att Bernt och vi älskar att höra här nu. Vi kan klippa bort det lite grann. Nej, vi klipper inte bort det. Vad är det dyraste du har köpt? Se så vi tindrar med ögonen här. Ja. Nej, jag kan säga en grej som jag köpte och det är ju bra länge sedan. Det var faktiskt innan jag gick på konventet. Men då faktiskt pratade man Niklas på konventet om det. Det var en bootleg med signaturer från Erik Karl. Och det visade sig att den jag köpte den av hade träffat Otis. Tagit fram skivorna. Jag vill komma att träffa Erik Karl först bara, så han signade en gång. Och sen nästa gång under samma senare, kanske dagen efter, hade han med sig samma skick. Och då kom de andra att signa. Och så kom Erik och signade igen. Så jag har en skiva som är signerad 2 gånger av Erik Karl. Och den var väl rätt i. Den var väl 1500 då. Mycket sa du? 1500. Är det verkligen den dyraste saken du har köpt då? En av de dyraste. Mm. Jag vet inte vad jag fiskar efter nu. Men... Nej, jag bara undrar om är det verkligen så att ryktet säger ju att du har köpt mycket, mycket dyrare klenoder. Och då är det uppe på väg mot gigantiska siffror, tycker jag i alla fall. Men vill du inte berätta så behöver du inte det. Så att, Men det är otroligt intressant för att om man nu pratar om en samlare, så återigen, som jag sa tidigare, it's not the having, it's the getting. Och då måste det vara samma sak, för att är det någonting som man har varit på lur efter, eller som man länge har tänkt att den där vore gött att ha. Som ett exempel kan ju vara den här berömda affischen som skulle se, Alex Bergdahl har en halv sån affisch. Och för honom så är det viktigt. För han vet var den där har suttit någonstans. Paternon helt enkelt. Och då kan jag tänka mig, vad kostar en hel sån affisch? Om det finns överhuvudtaget. Ja, det finns mycket dyrgripar, jag vet här. Men vi kommer inte längre så med Clifford. Han håller sig för tegen här. Han vill inte avslöja sitt försäkringsvärde. Det kan komma ett bonusavsnitt tids nog. Vad sa du för någonting, Clifford? Kanske kommer en podd längre fram, man vet inte. Jaha, där du har funderat på det alltihop. Ja. Ser du ditt samlande som ett pensionsspar då? Det var aldrig min tanke att liksom förvalta det, att det ska bli en massa pengar och att jag ska kunna sälja det med så mycket vinst. Det har aldrig varit min tanke. Sen vet ju att jag har en del grejer som är värde på plats, givetvis. Sen hur det ska slå sig verket från att jag ska köpa sitta på väggarna till att jag ska sälja ut det. Det är ju en helt annan sak. Hur ska jag göra det? Ska jag göra det från skivmässan? Ska jag göra det på en kommande kissing pan? Eller hur ska man göra det då? Eller ska man samla en massa storsamlare och göra en auktion mellan dem? Alltså det finns alla möjligheter. Det är jättesvårt, och det där är väl ett dilemma här nu när vi börjar bli äldre, alla vi som samlar. Det är ju som jag själv när jag åkte iväg någonstans jag skulle åka, och då frågade ju
Ja, det var när jag skulle till Mexiko. Det var då Andreas frågade, för du vet ju själv att jag har en rätt så läcker rock'n'rollover med hela Kiss, original Kiss-autografer på. Och så har jag gjort ett collage med mig själv där och allt möjligt och sånt där. Då frågade jag Andreas, hur mycket är den värd så jag vet om det händer någonting där? Då sa jag, du får kolla med Niklas, och sen är det som med allt sånt här att det kan ju ha ett värde, men du måste ju fortfarande hitta en köpare som är villig att betala det. Och det är ju det som är det svåra, att det kan finnas ett toppvärde, men att få ut de där pengarna, det kanske inte är så enkelt alltid. Eller så har du tur och hittar den som vet att den är värd så mycket och tycker att ett klipp, det är priset han får köpa den för. Så det är en svår grej det där. Det som kan vara intressant också, i alla fall för mig, Marco, du är ju delägare i en hobbyaffär, och då så går ju vissa av era kunder och trillar av pinn, de dör helt enkelt. Och då finns det någon närstående som blir alldeles panikslagen, för det är ett rum fullt av, i det här fallet då, modeller. Och liksom hur, i ditt fall, då är det ändå som så att då finns det ju hobbybokhandeln som kommer och köper upp och ger en vettig summa för grejerna. Ja. Men jag ser liksom framför mig när en kisshandlare trillar av pinn. Ja, men du har ju problemet där oftast, om jag säger så här, skulle du komma och sälja enstaka grejer, Ja. då är det ju lättare att ge ett bud och istället för att köpa en, som vi har gjort nyligen då, en jätteboksamling. Att vårt lager är så proppfullt med böcker så att man kommer inte in i ett rum. Det är som ett kassavalv bara med böcker. Vi har sakta begräver vi oss in där, och det är bara guldkliv. Men när det gäller dödsbo så räknar vi på ett helt annorlunda sätt, för att det är vi som är där och tömmer, och då blir det att du köper oftast böcker i bulk. Man räknar ut ett värde. Ja, du får det här per varje bok, oavsett om det är skitbok eller om det är en bra bok. Och så får man ta det värde, för att det är så himla svårt att göra den här exklusiva värderingen. Man skulle göra det, men då måste man säga till kunden att då kan det ta upp till 2 år innan den är klar, för att den är så stor, den samlingen. För det här är en samling på ungefär 3500 olika titlar. Ja, för där har du ju så att säga lite det här som jag vill sätta fingret på. Och nu handlar inte det här om Clifford i första hand, men det handlar om företeelsen. Vad händer den dagen som samlaren checkar ut? Och hur har då de anhöriga det? Eller det kanske är värre. Det kanske är en lonely is the hunter, så det inte finns någon, utan rätt vad det är så står det en lägenhet utan fysisk innehavare. Och vad händer då med kissamlingen? Det är många sådana här frågor som jag tycker är relevanta, kanske inte för Clifford, utan inte för... ännu. Nej, Inte utan, ännu förhoppningsvis. utan samlandet som sådant. Nej, men där får man väl tänka i sådana fall, så jag skulle säga att antingen har man pratat med någon, att det finns en kontaktman. Det är som jag har sagt, nu vet ju mina grabbar, om det händer mig någonting så kan de alltid höra av sig till Niklas eller Morgan eller vem som helst som vet vad det finns för ett grundvärde på grejen och kan hjälpa till och få iväg det. Har man inte det så är det jättesvårt för de som kommer dit och veta överhuvudtaget. Men jag tror samtidigt att det har blivit bättre tack vare internet har blivit lättillgängligt, att du kan gå ut och titta, du tar en grej, till exempel i Cliffords samling. Ja, men gå ut på eBay och bara titta vad det är för någonting. Och så märker du, oj, de vill ha $500 för den här. Då kan du ju förstå direkt och räkna ut med huvudet att det här är ju inte den enda saken som är så dyr. Då finns det annat och då får man ju ta reda på det. Men då börjar ju jakten på att hitta en köpare, och köparen måste ju gå med vinst han också. Ja. Är det en butik så måste ju han ha vinsten och tänka på att han tjänar någonting han säljer. Ja. Och då får man ju tänka på att då kanske summan är ner på hälften. Och där har du ju en annat dilemma, och det handlar ju om att vi säger hypotetiskt att den som har checkat ut bor i en hyresrätt. Då har du en månad på dig att tömma den lägenheten. Och då blir det ju svettigt och panikfyllt.
Ja, det kan det bli, men vad ska du göra? Man får göra så gott man kan. Ja, nej, men ägaren har ju checkat ut. Is no more. Ja, men It's du, free, får men- ha, du kan ha hyresrätten som i det här fallet hade de i 4 månader. Det var inga Ja. problem. Så länge de betalade hyran. Sen blev Ja. ni ju uppsagd och vi tömde alltihopa. Och de var nöjda. Fick bra betalt och Mm. vi får bra betalt på längre sikt. Men med den värdet som vi har köpt den här samlingen för så kommer det rätt så fort. Ja. Och blir bara plus på alltihopa. Så att det blir positivt. Ja. Ska vi släppa in Clifford här? För han ser så ivrig ut här. Ja. Han sitter och funderar på testamentet här. Ja, Det är rätt intressant när ni säger att är man en affär eller en butik, då blir det ju på ett annat sätt du köper Ja. in och säljer då givetvis. Medan om jag skulle gå och köpa böcker och Marco så blir det ju jag själv som köper det. Det blir liksom Ah. på samma sätt. Ja, du dealar ju inte med någon som ska tjäna pengar. Då blir det ju det här att då är det upp till den som säljer. Antingen säljer jag är nöjd. Jag vet att boken går för 500 men du får den för 300 för jag är nöjd. Det täcker min kostnad och sånt här. Och så är det ju många gånger. Sen finns det väl vänner som tycker att man ska ta betalt hutlöst mycket oavsett om man är vän eller inte. Så, att så finns det alltid. oh, Nu. fram med 5:an här nu. Är det ingen vinyl nu? Nej. Nu tänkte jag nu ska jag bryta det här. Och det här Är det ju kondomerna nu som kommer nu? Nej, det är det inte heller. Utan det här är ju faktiskt ett köp som jag tänkte jag köper det för att det är kul att ha. Det är jättekonstigt egentligen. Men det sålde ju jättemycket under tiden vi var där. Du var med Marco då. Det var på resan som vi gjorde ihop faktiskt. Och Jaha. det är jättekonstigt släpp. Men det är det här. Det är alltså något slags nudlar. Ja, det där jäveln har jag hemma också. Varför Och- köpte jag det för? Precis, det undrar jag med. Att jag, varför Förlåt, köpte jag- får jag fråga. Pratar ni kissnudlar? Ja, det är Ja, ett kryddpaket och grejer och konstiga grejer. Och Andreas, är du säker på att det inte kryper iväg? Nu är det köpt i Japan som tur är så att då kryper den inte iväg. Bara där för köra i mikron och blanda Ja, det. Så. Jag har då aldrig sett på maken. Jag har men- en sån där. Och det här tror jag de köpte mest av japanerna. Alltså det var helt sjukt. Jag tänkte, vad är det? Alltså Det här köpte de mycket utav det? jag såg jättemycket då. För att när vi var i Tokyo som sagt så var det ju Då gick det ju Ja. bananas där på... commercial där och ska man säga merchandisen. Det är det värsta jag sett. Det var Ja, väldigt men nytt. Ligga Men, var ju att det började klockan 10 på morgonen har jag för mig. Eller klockan 10 eller 11. Vi möttes ju upp vid 10. Klockan Ja. 10. Och då var det kö på... Ja, Det var en lång kö. Det var lång. Det Åh, var fan. hur långt som helst. Jag fottade, det var helt sjukt. Man Ja. stod jag lev liksom. Och sen kom ju vi då och flamsade på sig. Ja, säg att du flamsade, inte vi andra. Vi andra var seriösa. Ja. I alla fall, så när vi kom Ja. fram så var jag och Katte som fick leverkänsla där och handla hårt. Liksom, med fisk. Ja, det Men var- hände någonting med dig och Kattis där. Jag har aldrig sett det. Det var mattor, det var pins och det var allt möjligt ni köpte. Ja, jag köpte den där nudepaketet. Jag köpte t-shirt och turnébok och jag var jättenöjd. Ja, Jag har för mig att den där var inte så dyr. Nej, det där var Var det faktiskt bland det- 50 spänn eller något sånt där har jag för Ja, mig. Förlåt, men 50 spänn för ett paket nudlar? Det Ja, är men det- kissnudlar, Bernt. Ja. Det är Kiss. Ja. Men min Recept av Kiss. min Ja. lokala Willys butik, de tar ju 3,95 för ett paket nudlar. Ja, men han har inget paket där det står att Paul Stanley har gjort kryddblandningen. Det här är en helt annan. Det här är på en Heavens on fire-grej. Alltså. Det är på en helt annan hög Ja. nivå. Du anar inte, Bernt. Så att Men grejen det... är just, nu är vi här igen med samlandet. Va? Alltså Japan och Kiss är ju ett unikt förhållande de har. De har ju så oerhört mycket fräna grejer som Japan. Så att, Den och sen ser är det väldigt spännande ut, hela förpackningen, utan att man vet vad det är för något. det ser ut som en VHS-band kanske. Nej, men Ja, alltså, det är ju, DVD. Det är en lyxig DVD. För det Men- märkliga, när du pratar om japaner, Clifford, de flesta japanerna bor ju väldigt, väldigt trångt. Det är lite grann som Manhattanborna.
de har egentligen ingen plats för någonting. Knappt att sova och bo och äta mat. Och då undrar jag liksom, hur kan man sälja så in i helvete mycket kissgrejer i Japan när man är så trångbodd? Ja. Ja, de kanske lever i Shurgard-förrådens värld. Ja, det skulle vara det i så fall. Där Så att sitter de. för att det var ett himla köpande, kommer jag ihåg. Och det som är fascinerande, det är att det är klockan 11. Vi åkte från hotellet 10 och klockan 11 så började hela det här kaoset och vi stod i kön där och vi träffade på holländarna, kommer jag ihåg också, som tyckte att det var helt okej att trängas, för japaner säger ingenting, men det tyckte inte vi. Det är lite problematisk inspelning idag, jag vet inte varför, men nu har vi kommit till avslutningen i alla fall. Och på hela det här samlandet, och då undrar jag lite, hur ser du på samlandet idag och hur kommer du se på den i framtiden nu när Kiss har lagt av? Vad tror du kommer hända? Ja, det är ju jättesvårt att säga om det, men det kommer nog tyvärr att mattas av, tror jag. Beroende på hur de förvaltar det här nu med Funhouse som är ganska färskt och sådär. Och hur de har tänkt och avatarer. Ja, du tänker på Pophouse där? Hur de har... Där har jag förstått att då kan man tipsa att det ska komma en stor artikel i Sweden Rock Magazine om det. Vad jag förstod enligt den texten som jag såg på reklam på Facebook, att det var överraskande positivt. Att man ville tillsammans med de gamla fansen och nya fansen hitta ett bra samarbetsväg och utöka och förvalta denna legacy. Så Men att vad är det för Kiss-fans vi pratar om då? gamla och nya som är på kommer komma. Ja, men vem är det? Är det Niklas Olsson? Är det Marco Rovinen? Är det Ja, Clifford? vi är gamla Kiss-fans. Vi tillhör, Ja. du är speciellt jättegammal. Du tillhör de här 76orna där som upptäckte det då. Så att Ja, du tillhör dem där. Och vi får se vad som står i den där tidningen. Men det är ett lovande. En 10 sidor lång intervju på Sweden Rock Magazine. Tror du att ditt samlande kommer fortsätta här i stor takt med det här när Kiss la av allt det här? Kommer det fortsätta på samma ström, alla bootlegs och allt möjligt? Nej, men det samlandet kommer att fortsätta, men det kanske blir det mindre. Det kanske blir lite annorlunda samlande. och det är bara för att Kiss har slutat turnera? Eller? Alltså det finns väl, dels det, och sen är det ju liksom, du kan ju inte få tag i det nya så att säga. Om man säger så här, man kan hitta på turnéer som du sa, utan då kanske man även då hittar man det här istället eller någonting annat. För Clifford, du var ju med på den tiden mellan, vad var det, 83 och 88 som de inte kom till Sverige alls. Det var ju nästan som att de inte turnerade. Men det var ju inga problem att samla då. Nej, men då var de ju aktiva i alla fall. Ja, precis. De turnerade ju inte i Sverige. Eller i alla fall, men släppte ju musik. Och det var ju där man snabbt. Och jag som tillhör de första, jag menar, vi fick ingen Kiss från 76 till 80, men vi tänkte inte att men då slutar vi samla. Tvärsom. Samlar man ännu mer. Jag tycker att vi kom in på det riktigt, men det är som jag sa förut. Man har ju sett, det finns ju jättemånga band, bland annat de här största, Beatles och Elvis och de här som fortfarande finns hur mycket som helst. Då. Och det ser inte ut på sluta heller. Liksom. Det kommer ju nya till där också. Liksom. Det är ju att nu tog jag de två största, Jimmy Hendrix, det var Rolling Stones, det var ju, Buddy Holly, det var ju Little Richard, det var allt möjligt sånt där som det går i cykel allting. Jag menar, när man inte sett allt på 70-talsmod eller 70-talsmusik kommer igen. Det försvinner väl inte. Allting går ju så här cirklar egentligen, studsar tillbaka och nya generationer hittar. Och så kommer det vara med Kiss också, för att då har vi väl sett en senare konsert att det har kommit mycket nytt. Och tittar man på de här grupperna som finns, så finns det många ungdomar som blir alldeles
precis som vi vart när vi var små, alla helt så här begeistrade. Vad är det här för någonting? Man samlar och man blir jättelycklig. Man får en tidning med bilder och så här, titta och sånt där. Och då kanske man har svårt att förstå det när man har varit med som jag sedan tidigt 75 och sett det där alltihopa. Men jag blir fascinerad utav den här att folk fortfarande hittar den själen. Det tycker jag är lite häftigt. Det måste ju vara kring för er som har varit med från början och sett hur man ser folk slukas in i den här. Ja, men det är ju som, jag har jättesvårt att förstå det här att jag har ju sett poster i tidningen när man köpte lösnummer och man kom hem och satte upp affischer, så märkte man shit, det är ju bra affischer på andra sidan, då måste jag ha ett nummer till. Och sen kanske man gick och köpte ett till för att man skulle klippa lite i den och klistra in någonstans, som Bernt brukar säga alltid. Så att, och de var ju inte så dyra, det var väl 6-7 kronor och sånt där de kostade. Om man fick en 10 så gick man dit och fick man en klubba på köpet också, var jättenöjd. Och så fick man satte upp de där affischerna och kollade på dem och hade sig så här. Idag när jag ser värde på de där tidningarna, och jag undrar fortfarande, vad fan hände med alla mina affischer? För jag vet att vi flyttade och sen var de bara borta. Jag vet inte vad jag gjorde, men värderade jag dem inte ett skit högre. Ja, det där tiden är förbi. Det där är fjompigt. Eller så. Så att jag har en del jättestora affischer kvar. Som jag har i en tub i något förråd där som det finns. Men alla de här klassiska poster med kvinnor som man hade och Lita Ford också. Det hade varit roligt att uppleva de här häftiga bilderna och bara titta på vad får man för minnen egentligen. För att ser jag de här tidningarna i en affär tills man åker till Nostalgipalatset, de har ju poster, men de är så jäkla dyra där små på baklänges nästan. Så att då blir man så här, shit, vilka kickar. Det får ju direkt så här, du börjar snurra i huvudet på de här kickarna där. Men då är det väl så här, Mark, att om du plockar de här affischerna från sina små tuber och sen så sätter du upp dem i ditt sovrum på precis samma sätt som det var när du var 13-14 år och satte upp grejer på väggarna och i taket. Kan inte det vara en häftig tripp? Ja, jag har en idé på någon grej jag ska göra, men det måste vara mer stilfullt. Det får inte vara så här vräkigt, för jag har inget eget rum. Så här. Det blir så konstigt om man bjuder hem. Visst, bjuder hem. Har jag kissfolk hemma som Bernt och Clifford och sånt där. Ni tycker ju bara att det är häftigt. Åh, vad häftigt, och ni står och tittar. Men kommer det vanliga hedliga som inte bryr sig om kiss, då blir du ju frik helt plötsligt. Men det här kan ju vara lite spännande. Tänk den här tanken. Fan nu, det här går jag igång på. Du har tagit ditt sovrum, du har täckt väggarna med kissaffischer och sen har du kört med Lita Ford i taket, precis som man skulle göra i slutet på 70-talet. Och sen så bjuder du hem din flickvän på det som... Jag tror inte det blir poppis. Vad sa du? Det blir inte poppis. Du kommer hamna i facket lite väldigt bra tills jag kom hem och upptäckte hur skruvarna var. Jag menar, det funkar ju tack då. för kaffet som det heter. Så att det blir inte så mycket. Det blir one night stand och sen var det bra. Det spelar ingen bra, oavsett hur bra du ligger eller någonting så händer det ingenting. För att det blir så när du kommer hem till folk som har väldigt mycket sådana här saker. Det blir väldigt konstigt när det blir kiss. Du måste hitta någon som förstår det i sådana fall. Ja. Helt från grunden. Nej, men det här just man postar som ni säger. Jag har ju en fabläs nu. Senaste halvåret att jag har samlat mycket på mig, mycket postar just för att jag tycker det är fan konstigt. Alltså det är inte bara kiss, det är alla möjliga klassiska gamla Smea-posters till exempel. Fick tag i en gammal Rainbow från 1982 som är helt fantastisk egentligen. Man Lita Ford då som förman, men det är lite mycket. Klart det ska vara Lita Ford. Vad skulle du annars? Ja, jag vet inte. Jo, kanske. Men grejen jag skulle komma till är att egentligen som för mig så kan det vara konst i sig. Om jag skulle komma in på någon och någon har en gammal Rainbow-affisch, då får det väcker ett intresse hos mig. Jag väcker massa frågor direkt. Jaha, vad är det här? Jag har på den på så här. Vad är det? Då kommer man in på det eller den jag samlar på det bla bla bla. Ser jag en van Gogh på väggen som i sig är intressant också, men det tilltalar inte mig på samma sätt. Det är liksom det här nutida. Men då har jag en fråga där. Ja. Hur hårfin är gränsen?
på att ha bra smak och vara unik till att vara en hoarder när det helt plötsligt kommer att du har 5 turnéaffischer på väggen. Har du en och du byter ut den lite då och då ser det häftigt ut. Då har du, det är ett inredningsgrej, det ser bra ut, det passar in, du visar var du har dina rötter. Men har du precis som du har bakom dig där, nu är det ett speciellt rum, men har du det i vardagsrummet och det kommer hem faster Agda, ja Clifford, du har ju inte vuxit upp alls sen dess. Det är ju en helt annan sak. Ja. Har jag det ett vardagsrum, då väljer jag ju kanske affisch och ett speciellt ställe för att belysa upp det. Då blir det fokus på det. Som du säger. Jag tror att du kan ha till och med 2 stycken, att det blir snyggt så här 2 stycken. Ja. Men sen blir det en gräns, för då blir det konstigt helt plötsligt alltihop. Det blir lamrat, för då blir det blir så mycket. Liksom. Men sen kan jag tycka att det är jätteslösigt. Nu har jag några avslutningsfrågor bara här då, till dig som samlare, som jag alltid undrat här över, och jag vet nog svaret på den här frågan, och det har du nog svarat under. Blir man klar med samlingen och så att nu är det bra, nu räcker det här? Väldigt individuellt, tror jag. Jag har ju vänner som har samlat jättemycket, som samlar jättelite idag. Fast de har kvar den samlingen. Men en del har sålt av sina samlingar och en del, de har ju varit i startgroparna. Liksom. Och sen personligen så jag vet inte. Jag har inte tänkt på de banorna. Hur ska jag göra? När ska jag avsluta min samling? När ska man stanna upp och kolla vad man har? Det försöker jag göra mer nu faktiskt. Det är inte lika mycket jagande längre, utan nu är det mer som vi sa förut, att det kanske är något specifikt. Det kanske är den där skivan, eller den boken, eller den posten, eller den prylen. Du behöver inte ha allt, om man säger så. Nej. Ja, utan den mattas av. Och det tror jag faktiskt har med åldern att göra, jag vet inte. Men... Är det sunt förnuft som börjar komma där kanske? Att det... Jag tror det handlar om i familjen att jag har ju så bred samlar inte bara på kids. Det ska jag ännu fler. Jag samlar ju som sagt andra grupper och film och sånt här. Så det spretar liksom. Kommer min sista fråga och sen ska vi avsluta den här otroligt struliga podden som vi har haft idag. Det säger vi, har aldrig haft så mycket upp- och nerkopplingar här. Vi är inne på den 7:e tagningen redan här nu som jag gjort här. Så att det är otroligt struligt, så vi hoppas vi fick ihop någonting att titta på. Men jag vill bara veta, vad har du på väg in i din samling som du vet är på väg in och kommer fryda snart hemma hos dig? Förhoppningsvis så är det den senaste boxen med Erik Karl på RSD-utgåvan. Det är den där ögonen lyste. Häftigt. Den som ligger i pipelinen. Den var rätt så läcker. Där måste jag nästan få slänga in mig och säga att mitt kissamlande kanske inte har varit så här superstort, men när min lokala skivnasare säger att du Bernt, jag har en grej som jag tror kan intressera dig. Och så råkar det vara just den här. Alltså boxen med ögonen som lyser och USB-laddning och allt möjligt. Så. Och jag sa det, men vad fan, du sålde ju CD-skivan till mig förra året. Ja, men den här är bättre. Men är det så här Record Day-release eller vad det heter? Ja. Hur många ex är det utav den då ute i hela världen? Ingen aning på det. Ja, där ungefär. Ja, det låter så jävla löjligt ibland när de säger det är 500 stycken, så tänker jag att det ska åka ut i hela världen. Det räcker ju ingenstans. Nej. Senaste utgåvan av Erik Karl var ju väldigt begränsad. Och jag fick inte tag i någon då på dagen. Då, men nu ska du ha en. Men jag fick tag i den sen. Det var givetvis på han fick sen. Jag bara, men då var det inte 3000 ex eller vad det var, 1500. Det är klart att det inte var. Är det så här som vi brukar kalla i modellvärlden kinesisk limiterad? Så det var 15. Jaha, det är fler som vill ha den. Då pressar vi några till. Det kallar vi för kineslimiterad i modellbranschen här då. Så att
Det är mycket bluff och sånt här. Ja, det är väldigt mycket det där man limiterar. Sådär, ja. Jag vet att på förra Record Store Day, Marco, då pratade vi just om den här... Ja, du var upprörd vet jag över den. Ja, Ja, du var upprörd och tänkte jag klagoinsamling och vara med i SVT och säga det här går inte. Så här får det inte vara. ska det det? Ja, ska det vara så här? Nej, men nu tycker vi att nu stänger vi butiken efter massvis med timmar och mycket strul. Och tack för ett jättetrevligt samtal, Clifford. Och intressant att veta hur nördig du är egentligen. Och så att, Det är alltid kul att prata samlande. ja, så att vi hoppas att vi har gjort en bra bild utav ditt... Lite gnuggat lite på ytan på ditt samlande. Det är i stort sett det vi tycker att vi har gjort här. Vi har gnuggat lite på ytan, fått se lite godbitar och allt möjligt och höra vilka godbitar du har. Sen har du inte avslöjat riktigt allt. Så att vi får nog åka till Katrineholm och göra ett videoreportage och nypa ut i armen samtidigt. Så att ut med det här nu. Så att jag vet mycket mer än vad du vill berätta egentligen. Ja, Så att, Clifford, i Katrineholm, är kineskrogen kvar? Den här som låg i ett av varuhusen? Ja, men den har flyttat. Men den finns kvar. Bra. Och det är samma. Ja. Då är har det vi... därför du ska åka till Katrineholm? Kineskrogen är kvar, inte Cliffords kissamling. Nej, men nu får du ge. Nu har du varit uppe för. Då lägg det, Bernt. Så här är det. Vi börjar förstås och äter middag tillsammans på den här kineskrogen. Alla. Nej, för det är buffé. Usch, jag bojkottar bufféer. Bojkott och buffé. Fy fan. Nu går vi vidare. Tack Clifford. Ha det så bra. Bojkott för Kina buffé. Usch.